blunda och bara tänk på ingenting. Alltså absolut ingenting. Bara tänk på alltså, mörker. Bara totalt svart. Jag vill visa det. Jag svär på allt. What the fuck? Vi sitter i en bil nu och ska åka 7 timmar på väg till Östersund. Eller vi ska till Borgarvattnet rättare sagt. I natt ska vi övernatta i Sveriges mest hemsökta hus. Topp 4 i världen. Topp 4? Ja. Är det topp 4? Ja, topp 4 i världen. Jag tror att topp 10. All right, det är topp 4 mest hemsökta hus i hela världen då. Prästgården, eller Berlin, så heter det. Först har vi Borgarvattnets prästgård. Sen så finns det även det här vandrarhemmet. Som ligger ganska typ precis bredvid. Så det finns två hus som är extremt hemsökta där. Och jag har ju sett att Jocke och Jonna har varit där och gjort en spökjakt och allt på det. Och det är så här, jag ska vara helt ärlig, jag är lite skeptisk till sånt där. Jag vet inte riktigt om jag tror på det, jag vet inte vad. Alltså grejen är så här. Ja, det kanske är lite läskigt i mörkret där. Jocke kanske är i mörkret. Men ja, då sitter han och skriker för att han kanske hör en nyckelpiga utanför. För att det är en nyckelpiga även utanför huset. Jo, han overkillar säkert allt. Men Jag tänker inte sitta här och expose you kanske. Vi tänkte dra dit och kolla om det verkligen är så läskigt som alla säger. Och okay, det vi har sett, jag vet inte riktigt om jag tror på det. Det är upp till bevis, vi kommer ändå göra det seriöst. Men vi kommer göra det på vårt sätt och det kommer bli lite latch säkert också. Vi sitter i en hyrbil, vi har hyrt en bil. En minibuss. Vi har hyrt en minibuss här, och vi sitter 5 löka grabbar. Jag vill bara påpeka det, att jag har nog på riktigt aldrig varit med om varmare idag. Ja, det är 32 aldrig grader ute, det är helt jävla sinne. Det är ingen AC här. Ingen AC i bilen och vi såg en 7 timmar bil. Mycket pengar är nedlagt på den här videon då, så alltså, kolla på varenda jävla reklam på den här videon. Ja. Samuel, ja, vet du vad de ska göra? Nej, de ska ju likea, kommentera, trycka plingplongkloppa, klockan. Och glöm inte att prenumerera på kanalen om ni inte redan har gjort det. Och jag vet ju, även om vi sa att ni ska likea, så har ni inte gjort det, men likea igen. Det ser bara så här. Får vi 30 000 likes så drar vi till Tjernobyl. Får vi 50 000 likes då drar vi till något annat sjukt ställe. Men Tjernobyl har ju folk redan varit. Ja, vi stämmer plats helt enkelt. Ni får skriva platser vi ska dra till och göra sådana här spöker. För 30 000 likes. Nej alltså vänta. Nu är det så jävla löket. Åh för fan vad det klippigt. Han är en klibbig jävla slimeboll. Det är en slime på Minecraft alltså. Vad fan. Nej alltså det är så varmt. Känner du lite så här? B-rolls, lite drone footage. Vänta. Vad är det som låter? B-rolls. Vänta, hörde jag. B-roll. Vi är framme, boys. Åh, jävlar vad äckligt. Ja. Nej, kissa. Och vi är framme. 7 timmar senare. Oj, oj, oj vad vi har krigat hit. Eller vi har åkt bil typ 9 timmar. Vi har stannat och grej. Tänk att vi har åkt. Ja, bil är bara typ 8 timmar. Vad fan det blir då? För det här huset. Nej, det är fett mycket getingar här. Det är typ 5 stycken. Ja, det är hur många getingar som helst. Vad är det? Men frågan är varför den jävla partytälten är. Det är något partaj. Ska man klara in det? Och här var det inte mycket. Nej, det var inte mycket alls. Inget partaj där inte. Jag vet inte, nu när jag kollar in i fönstren här, jag tror att det ska dyka upp några så här nylle, lite ansikte. Och det som är äckligt härifrån är att man ser ju kyrkogården därifrån. Man ser alla gravar och skit där borta. Men det här är bara ena huset vi ska vara. Det finns ju någon så här vandrarhem typ en kilometer därifrån tror jag, som vi också ska dra in i. Och här ska vi kinga runt hela natten och kolla vad som händer. Dags så. Ta på den klassiken. Det gäller ju lite så här, visa spökena om det nu finns några jävla spöken här. Och visa vem det är som faktiskt bestämmer det. Tror du de har ordning och reda liksom? Ja, det här är obehagligt. Det här är den här gungstolen som vi kommer se där inne. Som jag nämnde så har vi då äntligen kommit fram till Borgvattnet. Jag sa Borgarvattnet innan. Och det är så jäkla mycket. Det är knott, det är mygg, det är getingar, det är blum. Vad heter det? Blum? Vad heter det? Broms. Nej. Vad heter de där större varianterna? Bromsar? Ja, broms. Nej, det är humlor. Getingar. Det är getingar. Alltså, det här är så latt. Som sagt, vi har krigat en lång resa hit för att se om det verkligen händer något här inne och i det andra huset vi ska till. Så det ska vi träda på idag. Alltså, de är fucking bra. Yeah. Kan vi gå in så kan vi snacka lite mer där inne. Okej. All right. Vi tar inte ut där inne. Det här är liksom first reaction någonsin. Det här är liksom Sveriges mest hemsökta hus. Kan ni fatta det? Fjärde i världen. Oh, jävlar vad det är. Vi kör bara in. Ja, och gå in nu för fan. Vänta, softa boys. Softa. Tänk på covid-19. Ja, vi måste tänka på covid-19. Tänk på covid-19 boys. Ta igång. Ja, kör vi.
Vi är här. Kör vi. Ja, okej. Här är en till nyckel. Är det ett andra huset där? Ja, det här är till röda huset. Så ska vi även gå och hämta lite utrustning. Spökutrustning. Ja, just det. Vi får ju låna så här mätare och grejer av de som har det stället. Så man kan, ja vet fan. Grejen är alltså, jag vet inte hur de här mätarna fungerar och så vidare. Du har bra koll på det, Linus. Ja, jag tror jag kan. Ja, det blir nice. Okej, så ni kanske undrar vilka jag tagit med mig hit idag. Och först och främst har vi Linus. Tjena, och du var ju med mig på Sätes mentalsjukhus. Det var där någonstans det började med att vi tyckte det var kul och bara, men upptäcka såna här läskiga grejer och så vidare. Och det var fett läskigt där. Och vi sa ju den videon, får den här videon 50 000 likes eller typ så här bara kommentera andra ställen vi borde dra till. Och det var många som skrev det här stället, men du valde också det här stället. Nej, det var ju, jag kommer inte ihåg varför. Jag satt och kollade lite på så här olika ställen och kika på. Och det var bara det här som stack ut. Ja, när det står att det här är liksom Sveriges mest hemsökta och typ så här 10, 4 i världen eller vad, på någon global lista. Och det var det så här, fan vi måste hit och titta. Ja, det är sjukt. Nej, och nu är vi här och du har ju typ varit med om lite såna här grejer i ditt hem. Mm. Så ja. Du tror ju liksom en del på det här. Ja, men det är 100%. Det är det. Vissa tror på sånt här, vissa tror inte på det. Jag vet inte riktigt vad jag är lite 50-50 alltså. Jag har varit med om lite grejer så här, men man vet inte vad det är för någonting. Och sen när man hört så mycket om det här, så jag tänker det är kul att rita. Så vi har Linus med oss idag. Det ska bli intressant. Du vet väldigt mycket om det här stället också. Du har läst på lite så. Det är kul. Sen har vi också Anton här från hela vägen från Göteborg. Tjena. Ordningsvakt. Och du, ja. Vad är du här då? Ja, jag är här för ordningsvaktens uniformen fick ju glida på som vanligt. Och det gäller väl lite att kunna hitta en balans mellan att det ska vara ordning och reda här i huset oavsett om det spökar eller inte. Men det blir jävligt kul faktiskt att kunna patrullera här inne också. Hur är du så här? Tror du på sånt här? Och är du rädd då lite så här? Alltså, ja, jag vet faktiskt inte. 50-50. Ja, det är 50-50. Ja. Okej. Ja, men det ska bli intressant. Jävligt kul faktiskt. Sen har vi då Kasper, vår sista kandidat här. Berätta lite, vad har du med dig? Vad är dina tankar kring det här? Alltså, jag kan börja med att jag tror inte ett skit på den här grejen. Om spöken och andar och så vidare. Men de här boysen var rädda, så jag tog med mig ett baseballträ om Grinchen skulle glida ut i garderoben. Bara soppa ner. Tog med mig Bibeln så vi kan vara lite lugna, läsa lite rader. Ja, det är väl det. Ja, det är väl det. Ja, men då det har vi vårt gäng. Vi är fem personer. Och sen har vi Bamme på en kamera också. Tjena. En förvirrad kameraman där. Tjena. Och så har vi mig då. Samuel. Sampe. Bickan. Kaggen. Trickan. Och allt på det. Vi kör inte en rundvandring. Ska vi börja lite? Det var en väldigt gammal. Är det en telefon? Ja. Ja, det är den. Okej. Det där ljudet var inte trevligt. Det känner man igen. Jag tyckte den här tavlan var riktigt riktigt skarrig alltså, om jag ska vara helt ärlig. Det här är liksom typ ett hotell så som jag fattade. Man kan ju liksom hyra in sig här och bo här. Alltså, det är liksom det här klassas som ett hotell, så det är helt sjukt. Det här är ju slagge folk liksom. Man hämtar ut nycklarna till det här huset i liksom en liten låda och sen det är så här self check-in, self check-out. Och vad vi har hört och läst så liksom det är hur många som helst som har bott här som de har inte vågat sova här. Så redan så här klockan 10 på kvällen har de lämnat in nycklarna och bara dragit. Så vi får se om vi vågar, om vi klarar hela natten. Det ska bli. Vi kommer klara hela natten. Jag blev livrädd. Vadå då? Jag trodde att det var trappan som lät sig mycket du gick. Jaha. Så jag bara, Linus har inte hunnit gå upp, tänkte jag. Nu är det någon som kommer ner här. Och jag bara, okej, okay, men vi fortsätter vandra vidare. Ja, exakt. Det var så här säng Bamme såg. Det är jag såg på igår. Jag har exakt en sån hemma. Okej, okay, så en av teorierna som skulle ha hänt i det dåsrummet, det var att det var en präst som gjorde sin piga gravid. Och av någon anledning så... Det var något som inte var bra med det här. Kommer inte ihåg exakt. Men det sägs då att han ska ha mördat...
alltså barnet, efter att det hade fötts och ska ha begravt det i hörnet här någonstans. Jag vet inte om det är i huset eller precis utanför. Men det säger så här, det här har begått liksom ett mord. Vad är det folk har fått för uppfattning om när de är i det här rummet? Är det inte typ att det är två gråtande kvinnor typ? Nej, det är gråterskornas rum. Jaha, okej. Okay. Här så ska man bara kunna hört liksom ett barngråt. Jaha, okej. Samt även så här obehagskänslor, typ att man vill inte vara här. Det är någonting som försöker få bort den liksom. Okej. Okay. Och det är det rummet vi är nu, rosarummet. Ja, ja. Någonting jag känner, alltså som så här ärligt skulle kunna vara känns lite så här läskigt. Ja. En liten läskig vibe på hela skiten. Det är att huset lutar som en helvete. Ja, jag känner också. Det lutar så typ. Ja, exakt. Som vi ser på dörren där så stängs den så fort man rör vid den liksom. Och det är ju bara för att det lutar och det gör bara en vibe jävligt läskig alltså. Här är ju katapulten, eller ja. Gungstolen, vågar jag sätta mig här? Varför inte jag gör det? Ja, då skiter vi då. Den här spegeln ska typ vara speciell. Ja, den här spegeln, nej, ja. Den här spegeln ska man ju, alltså de har ju sagt, många har vittnat om att på nattetid främst. Aha. Kan man ha stått här och så ska du alltså se skepnad bakom dig. Alltså att du ser kanske ett ansikte eller någon skugga som går förbi här i gången där. Är det här vi käkar middag ikväll eller? Jag såg att de hade en grill någonstans här eller? Per Edlund, Märta Edlund. Alltså det roliga är att efter vi var i Zätas mentalsjukhus så sa jag att jag aldrig mer kommer göra om så här. Och så drar vi till Sveriges mest hemsökta hus. Här står vi. Ja, står vi. Jag trodde aldrig, nej alltså. Lite fun fact, eller fun. Okej, okay, så grejen är, Jocke och John har varit här. Många kanske tänker, okej, okay, varför drar ni hit när ni redan några andra har varit här. Som vi sa innan, vi vill kolla liksom om vi upplever liknande grejer. Samtidigt, hur länge har vi sett fram emot det? Alltså när var det vi... Jag tror jag kontaktade ägarna av huset första gången i kanske så här januari eller februari. Det var då jag skrev det första gången som hände. Nej, det var nog januari. Januari. Och då fick vi svar och så här. Och sen så dog liksom kontakten ut lite grann när vi skulle diskutera datum. Och sen det var där någon gång mars eller någonting. Då såg vi att liksom Jocke och Jonna var här. Så då förstod vi att det kanske var därför liksom det tog. Så tog jag liksom upp kontakten med han igen i, ja, det var bara några veckor sedan. Ja, det är så. Ja. Men alltså egentligen, vi är ju liksom typ ish... Ja, vi har ju kikat på det här. Vi ska vara hit i ett halvår. Ja. I ett halvår har vi väntat på det här lite. Väntar åt sig sjukt att säga det. Okej, okay, men lite info om det här huset då. Hur gammalt det är och sådär. Kan du såna grejer? Det här huset byggdes inte exakt årtal. Nej, men 1800-talet någonstans. Ja, det är början på 1800-talet som det här huset byggdes. Alltså, det är 200 år gammalt. 200 år gammalt det här huset. Det är helt sinnes. Ja, det skulle behöva renoveras om jag skrev helt ärligt. Fan, tapeten håller ju inte. Vandrämmet som vi ska till, är det lika gammalt? Nej, det är nybyggt. Ja, det är hyfsat nybyggt, men... 100 år sedan, typ? Ja. Jaha, okej. Okay. Nybyggt och bra. Okej, okay, men då har vi lite info om huset där. Trevligt. Och vi är liksom, utan att överdriva, mitt ute i ingenstans. Det är som att någon har skitit ut en liten plutt någonstans i Norrlands skogar. Om vi tar upp kartor här till exempel, kan man ju se liksom... Här är Östersund där nere. Så kollar man där vi är. Alltså det är verkligen... Allt det här blå, det är bara skog. Alltså, det finns ingenting här. Alltså det finns en by lite längre neråt. Och vi sändade förbi och typ köpte lite saker. Så får vi hur många som bor här. Och det är 50 pers i hela byn. Visst, explosionen. Ja, men där, ja. Ja, är det här? Ja, här har vi ju bibelgrejer. Ja. Ja. Jäklar, hur gammal är inte den här boken? Var inte den där, ja. Oh, jävlar. Vågar man öppna den där? Men... Oh. Vi står i det rummet med mest kors och grejer och ni bara... Vadå? Jaha. Jag tror att vi blir ganska skyddade utav de här så att jag tror att vi får... Jag tror att någon ska hänga upp och ner här. En grej som vi ska göra, boys, som jag tycker är fett viktigt, som vi har sett att Jocke gjorde såhär. Det var att de ställde undan massa grejer. Eller du såhär... Ja, men du flyttade på grejer. Tog ett foto och sen kolla dagen efter. Nej, de gick efter några timmar. Ja, så de kom tillbaka senare. Så det är därför jag tänkte... grejer har rört på sig och ändrat på sig. Det är jäkligt intressant att se. Alltså, vi ska ju försöka också typ trigga huset eller typ andarna. Vi vill ju se en reaktion, så vi ska väl typ trigga som Jocke gjorde för att se vi kommer inte bara vara här och gå och lägga oss och sen vakna upp och bara nu drar vi härifrån. Alltså hur långt som helst för det. Alltså, jag vill se något hända. Ja, vi vill ju se spöken. Jag tror inte på det här, men så jag vill se något hända. Det här är explosionen. Här sägs det, alltså, det var här en av prästerna hade sin lilla liksom, ett rum som han jobbade i och såna här saker. Det var här man fick bikta sig. Och sen så har han även vittnat om, när han hade sitt skrivbord så har han blivit nästan utknuffad ur sin stol. Och flera gånger så har han gått in i någonting som inte syns och inte finns. Okej, okay, men det är det här rummet i alla fall. Vi går upp på övervåningen och kollar, det ska bli intressant. Vänta! Alltså, wow!
Det är här inne som gråterskornas rumma. Där det sägs att det var en tjej som låg och sov här. Hon låg och sov här i sängen. Så vaknade hon upp mitt i natten och såg tre gråa damer sitta precis där du tänkte sätta dig. Ja, precis här jag tänkte sitta. Så såg hon tre stycken gråtande damer sitta här. Har någon bajsat på sig eller vad är det här för någonting? Någon är skitig på sig. Ja, någon har fan lagt en cable. Vänta, jag var en snabb fråga. Var den här trappan Daniel ramlade i? Nej, det var det. Det var vandrar. Vad är det här? Ja, nu är det mycket frågor. Ja, gula rummet. Åh, jävlar vad det lutar, det är helt sjukt. Här ska jag slagga något, tänkte jag. Det var här inne, det sägs att det var en prästfru som gick bort. Och när alltså hon skulle ut och begravas så gick prästen, då, hennes make, och grävde upp hennes kropp. Och förvara henne här i huset medan hon var död. I det här rummet? Nej, men det sägs att det var här hon dog. Aha. Och därför så, det är många har vittnat om att hon kan se en kvinna här inne. Och även höra liksom som ett gråt på kvällarna. Varför har det hänt så sjuka grejer just det här huset av alla hus i hela Sverige? Det är väldigt... Alltså jag tänker ju så här, det har ju skett jävligt sjuka mord annars liksom, så det handlar inte om mord och grejer. Men det är just att det är platsen. Det är så mycket som är bundet. Just alltså det är ju en kyrkogård precis här utanför. Det tror jag stärker upp energin gånger tusen också. Just att det är så mycket. Det var här Jocke lobbade utifrån, eller? Ja. Och bara slog in en jävla... Det var bara soffan vänt åt andra hållet. Okej, så det, man kommer upp till vinden här. Ja. Men vad är det här för koja då? Men jag tycker det är... Här är det bara nyckelhål. Vad är det här inne? Men det här är väldigt intressant. Lyssna nu, här inne ska jag kinga ikväll. Vi måste testa en grej sen. De säger att om man drar åt, alltså vi säger att du bäddar. Du spänner ju liksom så här, spänner ut allting. Så sägs det att när du liksom är iväg och gör något annat så kommer du tillbaka. Och då är det liksom som att någon har... Ja men det blir så avtryck nu. Om jag lägger, alltså... Ja då ser det ut sådär. Ja. Okej, så vi ska spänna åt allting. Ja. Men det var det ju redan nu när vi kom. Eller vadå? Ja. Ja men nu kanske händer något för att vi glider in här och bara... Ja, glatt för det är bra lite där. Så. Ja, mycket. Det är, man ska ju också hålla utkik. Alltså batterier och sånt kan ju draina. Ja, jag har inte min lur på mig någonting. Ja, det har jag. Där inne då? Jag tror bara att det är en garderob. Oho, ja, det är som inte trevligt ut. Det här är en rolig grej. De här ska vi ändra om. Och ta ett foto. De här ska vi ändra om och så ta ett foto. Har någon av er lur på er? Ja, jag har telefon. Okej, vi drar den dit. Men lägg dem lite så här knasigt ut. Ja, vi kör tre där. Alla där. Tre där. Fyra där. Lägg något i mitten bara. Sådär. Okej, ta en bild på det här så kollar vi om det har ändrats. Ja, okay. Typ om... Några timmar. Förbi det här bara. Okay. Då har vi en fin liten bild här. Så kan ni se. Har vi den där? Då ska vi kolla ikväll då. Se om det... Mm. Alltså man säger, det är ändå så här. Det ligger ju fint. Om man tänker. Ja. Mitt bara ute i ingenstans. Jag vill bara kika upp på vinden alltså. Ja. Vänta, va? Det här är inte... Det är ett loft eller vad kallas det? Jo, vinden är till höger. Nej, din trappa upp till vänster, eller? Nej. Mm. Här får jag så här var väldigt obehagligt. Ja, just. Här har du ju, om du filmar upp här. Nej, låt mig glida upp helt ärligt. Nej. Ska du med upp? Ja. Jag måste gå på toa. Jag måste pinta. Det är ganska mycket geting på uppe. Ganska mycket. Typ över huvudet på dig. Ja, jo, jag ser det. Jag fuck det här, getingar. Jävla psykos, det var han. Det var typ 72 getingbo här. Vad fan är som det? Vad är det som låter? Ah, tjena! Det som jag tycker är lite onajs med det här stället, det känns som ett museum. Typ kolla så här. Det är så här en brandlarmgrej där. Vi har en sån där, vi har en skylt där. Ja, det är såna här exit-skyltar överallt. De har ju satt dit såna här saker. Men det känns som att de typ har byggt om det här huset. Eller såhär. Men de kopplar vad jag menar. Jag får såhär museumkänsla här. Såna här grejer. Ingen rakning och grejer. Man bara, okej. Vi har en dammsugare här. Kolla, det är såhär plåster och grejer om du behöver det. Det är det, jag får såhär. Jag får ingen såhär hus-vibe när jag är här. Det är för att det måste vara det. Ja, det förstår jag, men det förstår väl vem som... Ja, jag får museum vibes, och det gör så att jag inte känner lika rädsla, alltså. Ja, jag tänker nu går vi ju som ett gäng här. Jag tänker ju bara kika lite ensam och kolla om jag ser någonting eller hör någonting. Eller, jag tänker så här, vara ensam kan nog vara jävligt bra också, för
Det känns ju som att det är då det händer grejer. Men jag vet inte. Grejen är, nu är det ljust ute. Klockan är typ 6:30 på kvällen. Men vi ska vara hela natten. Vi kommer filma hela natten. Vi ska inte sova någonting egentligen. Tror jag inte. Det är inte planen. Alltså, vem av oss tänkte sova? Kasper ville typ slagga. Alltså, alla kommer slagga. Okej, så nu har vi sökt igenom hela huset. Nu drar vi vidare till vandrarhemmet som sägs ska vara mycket... Det ska vara värre. Det ska vara mycket värre än det här huset. Så nu hoppas jag fan det händer någonting. Har någon, alltså, har någon 25 spänn? För vadå? Vad händer då? Ja, ah, det är 25 spänn för att gå in både på dagen eller vadå? Ja, men det är ju slut på vatten, Birgitta. Åh, oh, vad det luktar handsprit här inne. Ja, ah, men nu drar vi till vandrarhemmet. Syns där, tjo. Det kommer en bil. Ja, det kommer en bil. Ska vi se vilken det här är? What the fuck? Det här är första bilen jag ser den här bilen på hela dagen. Vi står ju mitt på vägen liksom. Tjena, hej hej. Det var ni i butiken då? Nej, det var det inte. Jo, det var det. Var det? Boys, helt ärligt, ska vi är det grill här ikväll? Jag vet inte om det är en Weber, men jag ser en fint där inne. Vad fan är det för? Du, det här, den här grillen är ju 200 år gammal. Det fan, har demonerna rökt sig? Alltså, jag kan säga att stå och röka på helig mark, det är en synd. Enkel biljett rakt ner. Ja, det är Expressen. Det är bara... Ja. Vi är på väg till vandrarhemmet just nu. Vandrarhemmet är framför oss här nu. Gult hus. Var inte mer än 100 meter från prästgården. Lund med 100 meter. Det är 100 meter nu. Nej, det är det bara 200. Nej. Taxi, hjälp mig! Ah. Okej, okay. Nu är vi på alltså, åker. Men jag ska vara helt ärlig, det här är ju typ äckligare än det här. Ja, men frågan är ju... Alltså, utsidan spelar ingen roll. Det är insidan. Känslan. Insidan som räknas. Jag såg, vad är det här för någonting? Okej, det ligger ett badkar här. Men vad är det här för grill? Vad är det för grill? Jag fick kiss, boys. Ja. Vad är det här för grill? Den här är ju från Lidl. Det här är någon har ju grillat här. Jag var fan saugen på att grilla typ någon burgare här inne faktiskt. Just det. En till grill. Och det var spindeln här, sorry. Det här är ju den kända trappan. Där Daniel flög ner. Alltså, jag, förlåt. Det var så sjukt kul. Det är typ roligt att säga. Jag hoppas du mår bra. Men det var det, ja. Det var ganska kul, Daniel. Jag hoppas du mår bra. Men tydligen i den här trappan så skulle det kännas som att någon... En man puttar ner den. Ja. Vi får se om det händer. Och han gillar tydligen inte... Vem kommer det hända idag? Det kommer hända Kasper eller Anton, tror jag. Ja. Det är nu det händer mig. Men det är ju rimligt. Den till grill här. Jag vet inte vad det är för... Det är no-namer grill. Ja, fan, varför har de ingen Weber här? Vi går upp direkt då. Det är du som inte gillar kvinnor, har jag hört. Ja, nice. Ja, du gick emot tavlan, Kasper, på välta. Det här var inte fräscht. Här kan jag ju säga. Den här sägs ju flyga upp mitt i natten, att den kan smälla hela tiden. Det sitter inte ens fast. Åh, vad varmt det är. Ja, nu är det två stolar. Ja, men det är en för tjejen. En för mig och en för tjejtan. Personen som också ska sitta. Eller? Vi testar. Ja, ska vi bara... Ja, hej då. Vi lämnar dig där. Du har inte hållit lås på insidan. Ja. Du, jag pratade med någon där inne. Gjorde det? Larmsignaler. Vad sa han då? Han ska in och besöka ett... Det här är också sett ojämnt. Demoner. Jag vet inte. Jävlar vad varmt var inne. Fan, har de inte bäddat lite? Tror ni det att det är bäddat, men att det är någon som har lagt kaksmulor? Ja, Harry! Någon har lagt kaksmulor? Känner ni lutningen? Det är den här. Ja, det är helt... Det är den här lutningen. Det är typ 50 grader här inne. Vi står så här. Och det är 50 grader. Nej, men här kan man ju inte slagga, boys. Det är för varmt. Jag kommer sova i bilen, alltså. Det är för varmt. Alltså, det luktar ju kokeliner också för den här. Kokeliner är ingen god lukt. Jag kan berätta att det är här inne man, som Jocke, flyttade på massa grejer. Så jag tänker att här inne ska vi renovera om ikväll. Gör så här då. Sen så fotar jag, så tänker jag att vi tar typ den här. Jag lurar på mig. Helt ärligt, vi ställer den så här. Nej, alltså jag löper sönder. Här, tar vi en bild här. Om du ställer upp, Jesper. Vi ställer den bara så här. Då står den... Men det där är jätterandom, jag kan lika gärna bara ramla ner. Ja, men vi ställer den upp i sängen, så här. Jag tar en bild där. Akta, Kasper. Ja, ställ dig upp. Nej, men om du... när du ställer upp så kommer den flytta på sig. Nej, men tänk liksom så bara kollar man på bilden. Tja, bror! Tänk liksom så kollar man på bilden så bara glider... Ja, men sluta smäll nu för fan. Ja, jävlar vad det är varmt. Det är helt... Ja, jag kan inte vara i den, så jag tar med tisha snart alltså. Ja, jag med. Det är helt sjukt. Här var det lite mindre så här museumkänsla, om jag ska veta. Och här var det många sängar. Det ser ut som ett så här...
sommarstugor. En, två, tre, fyra, fem, sex sängar inne. Vi gör samma experiment på alla de här sängarna. Att vi spänner ut det så mycket som möjligt. Skit i här, någon jävel. Ja, men vissa spänner vi ut på och vissa så röjer vi undan som fan. Så nu kan man säga att det är helt slätt här. Men det är, han ska tydligen flippa ur, han gillar inte... När man kastar saker här inne. Okej, lite paja saker. Ja, men lugn, det här är stabilt för fan. Det är ju, det här är direkt från Baos, det är bra grej. Karlsons klister på det där, sen är vi hemma. Ja, men vad fan är spökena? Alltså, fan. Okej, men vänta, vi har undervåningen kvar. Vi började med att gå upp på trappan. För trappan, så vi går ner och kikar också. Ingen drar en Daniel nu. Nej, drar inte en Daniel. Åh jävlar, jag förstår varför han ramlar. Det är ju värsta lutningen, bror. Ja, den lutar så, ja. Eller hur? Man, kolla, det är inte så jämnt här för fan. Man har inte släppt ut den. PSN är en lyckad spökjakt. Gör som många andra, laddar ner Ghost Track i EMF. Nej, men EMF är free. Recorder app. Hur, alltså, jag, hur kan en telefon känna... Den där tror inte jag på, kan jag säga. Nej, det gör inte jag. Ha, boys. Handsprit. Är det resten som vi har att tacka då, eller? Ja, vad tänker vi? Fan, vad ändå skönt kök det var. Absolut. Jag har en mugga. Vi bara hämta boozen. Är det 30 grader inne? Det är 30 grader här inne. Det känns som 5. Vi kommer ju kunna ha jäkligt kul längre, boys, för det finns fan en tv. Gamla tjock-tvn. Jag tänkte faktiskt tinda runt lite. Ja, jag tänkte köra nu. Jag ska få hit lite folk. Ja, men det fixar jag. Hoppa in lite då. Alla, nu kör vi lite tinder. Ses över en annan kolonna här. Okej, här. Och jag matchar med någon härifrån. Jag matchar med Fanny härifrån. Det tog slut sen. Varför swipar du nej? Nu finns ingen. Jag har hur många som helst. Nej, men det är sett på 2 kilometer. Det dog för mig här. Ja, det dog för dig här. Alltså grejen är att om vi inte hittar några jävla demoner eller någonting andar och saker i det här huset eller andra, då hittar vi det på Tinder. Ja, så bara tja, var bor du? Nej, men jag är här på över natten. Kommer de hit bara, yeah, what's pop? Jag tänker så här, folk som bor i området borde ju hålla koll på det. Det känns det, ja. Alltså jag hade velat höra mera från personer, typ lite berätta, alltså såhär, ska vad... Ska vi helt ärligt dra och typ fråga folk? Jag tänker lite såhär random i byn, bara vad de tycker, en såhär ärlig åsikt om vad de tycker. Ja, istället. Fråga, men det är ju som sagt 50 personer, det är inte så många frågor. Nej, så knackar dörr liksom, så bara öppnar Peter 82 i flyförband. Nej, men det är ju några, alltså när vi var inne och hämtade nycklar för att man gjorde det här i stan, så alltså, det var ju ganska mycket folk som åkte förbi ändå. Och det var såhär, de stod ändå ute och snackade och sådär, så jag tror fan att vi kan gå ut och snacka, eller i alla fall kolla lite. Ja, jag kan säga Kasper, jag är ledsen, men jag tror inte det här kommer behövas. Nej, inte jag heller, jag tror inte Grinchen kommer hoppa fram. Nej. Men, vi vet inte, nu har vi sagt. Nu har vi har kanske jinxat alltså, åt grejen, andra hållet. Alltså grejen, vi har ju ratat båda de här ställena, så vi får ju se om det händer någonting i natt. En Tinder-notis. Hoppsan, skaffa guld för serien som gillar dig. Nej. Det är så jävla fusk att de gör sådär, för att jag tror det är inte... Det är inte någon som gillar. Tror jag att spöken labbar den här och bara swipat höger. Det är någon här inne som gör det. Ja, det är någon jävel här inne. Nej, det är så varmt, jag får panik. Ja, nu har vi varit i båda husen här och kikat. Ska vara helt ärlig så... Ja, men alltså... klockan är, nu ska vi se vad klockan är. Klockan är 19.07, så ja, det brukar väl hända grejer på nätterna. Och sen kanske man måste provocera lite också och säga, come at me och grejer, vet så här, vad fan vet jag. Man får säga lite såna grejer liksom. Alltså, om vi går in här nu när det är ljus, jag tror inte det händer så mycket. Så det är väl i natt. Men som sagt, nu har jag varit i båda husen, ni har sett hur det ser ut. Och vi kommer alltså skifta lite mellan, alltså under natten, vilka hus vi kommer ha. Vi kanske är där några timmar, sen går vi över hit, kanske vid 12-1 på natten. Och sen kanske tillbaka. Så vi kör lite blandat, vi kommer vara lite överallt. Så det ska bli intressant att se, men det är här vi kommer spendera vår natt i alla fall. Alltså där knakar det. Okej, vi har suttit där ett tag nu, klockan är 22.05. Vi lämnade ju det här huset, vet du det, vandrarhemmet vid strax efter 7. Så det har gått 3 timmar och vi har filmat lite B-rolls och grejer i det här huset, så det har tagit lite tid. Vi har suttit och är utanför bilen där och käkat lite, gått fram och tillbaka. Vi har gått runt i huset igen, massa varv, och sen har vi suttit i soffan här nu typ 40 minuter. Alltså vi har typ varit tysta och försökt typ alltså höra om det finns något. Ja, alltså grejen är så här. Ja, vi hörde precis ett ljud, ett knak i trappan när vi satt uppe, jag och Kasper Linus. Men grejen är så här, alltså jag vet inte, speciellt gamla hus, det kan knaka i väggar, golv och trappor utan att det är någon där, jättetydligt. Och det är samma sak som i mitt hus där jag bor hemma nu, alltså det är ändå rätt, det är väldigt nybyggt och där kan också knaka i väggar och sådana där trappor ibland, alltså här, det knäpper till. Så sådana där små ljud tror jag inte på för 5 öre, men jag vill höra något mer tydligt ljud. Alltså typ att någon trampar, någon dörr.
Ja, eller någon, eller någon dörrjävel eller... Men i alla fall, det är det vi har gjort nu hittills. Så nu är ändå klockan 10. Alltså, och det är fortfarande, ser det ljus där ute. Alltså grejen, det fanns en dam som jobbade på kiosken. Och så var hon här för kanske typ en timme sen. Och så frågade jag henne typ så här, ah, men alltså vilket av vandrarhemmet och pressgården är typ mest aktivt. Och så typ så här, hon såg lite rädd ut för hon bara, hon så här pekade mot prästgården och bara, alltså allt kommer hända typ vid natten. Så att de säger ju att alltså klockan 12, alltså 00 är spöktimmen. Så vi, ja, så får vi se vad som händer. Om två timmar då är vi kaos här. Då, nej jag tänker det, jag kommer gå runt och skrika här, ropa på andar och spöken och hokus pokus hela natten tänker jag. Tills jag ser något, hör något eller det händer någonting. Då kommer de springa för mitt liv. Men det är lugnt, jag är här. Ja, det är lugnt. Baba är här. Nu går vi ner. Oh boys, tror vi det händer någonting ikväll? Eller i natt? Nej, eller kanske i natt. För att hon, tanten som jobbar på den här lilla kiosken, hon sa ju typ vid 00 och natten kommer ändra saker här. Men hittills har det ju varit dött. Dött. Vad tror du det då? Men grejen är lite så här. Jag kollade när solen skulle gå ner i Östersund, vilket är ganska nära. Så det var 11, kvart över 11 då. Så att det är ju snart. Alltså grejen är, vi har en timme. Alltså vi har ju inte typ, hur ska man säga, mörkret på vår sida. Eftersom att, alltså vi är i Norrland mitt på sommaren liksom. Det är ljus typ dygnet runt här. Det är väl mörkt i typ 30-40 minuter kan jag tänka mig. Ja, det var något sånt. Vid typ såhär 01 kanske. Ja men det var typ beckmörkt vid typ en halvtimme. Och då så ska vi försöka typ få fram någonting. Nu kommer Linus här med något kul. What's up? Jag har lite ghost box. Just det, det är det här. Det är riktigt jävla kalas. Ja, yeah, okej, okay, den här fick vi låna av dem då eller? Berätta, berätta. I den här så ska vi ha lite allt möjligt. Enligt av vad jag fick. Ja, det är de här leksakerna från BR. Ja, alltså. Det här är ju fan lite trevliga leksaker. Det står Laxton på dem till och med. Det är de som är spökkonungar. Alltså, det är de som äger det här. Eller? Där är, kom och ta mig! Men tyst nu. Du bara börjar köra alltså. Man har en klassen fan. Ja, det är leksaker alltså. Så den är ju... Det här är en REM-pod. Den fungerar typ på samma sätt. Den är reagerad på. Nu då? Varför lyser den bara vitt då? Det är när du kommer och du nästan rör den, ser du? Ju närmare du kommer, ju fler lampor. Grejen med de här K2-mätarna, de mäter alltså elektromagnetiska fält. Som de säger att typ andarna kan utge runt omkring sig. Som du ser nu så börjar den blinka som bara den. Det är för att den kommer till exempel nära typ en telefon. Vissa lampor kan den också reagera på. Nu gör den inte det bara för det, men ja, den små reagerar. Så det är viktigt att liksom när vi använder de här... Var lite skeptisk. Ja, exakt. Och även inte ha typ telefoner. Precis. Och jag tänker så här, när vi ska använda de här, då lämnar vi typ lurarna i bilen. Ja, vi går och lägger allt i bilen. Jag tror inte på såna här grejer. Nej. Men om de ska få en liten chans av mig, då vill jag att det ska vara liksom ingen elektronik i huset förutom typ kameran. Exakt. Och på det här avståndet så kommer det liksom aldrig gå igång bara på kameran. Du ser nu. Men grejen är att vi ska typ lägga ut de här i olika rum. Och sen typ om vi går in i rummet så ska vi se om de här flippar ur eller inte. Ja, eller bara om vi sitter runt ett bord till exempel så kan vi ha dem igång. Men ja, då går vi vidare till nästa grej då, vilket är typ en, det är en REM-pod eller REM-pack eller och den funkar så att du drar ut antennen. Den handlar också om ett elektromagnetiskt fält. Så är det någonting som kommer väldigt, du ser där, börjar den reagera och blinka så kommer du närmare. Så ju närmare man kommer. Jag vet inte, de här vet inte jag riktigt vad det är för något. Lyssna nu, jag kan berätta. Min morsa älskar såna här grejer. Där du letar efter kors. Eller kryss kan man säga. Så det du gör då, det här gjorde man förr i tiden för då, när man byggde hus och grejer. Där man vill inte till exempel sova på kryss. För då sover man dåligt och folk säger att man kan få sjukdomar och bla bla. Det här är inte någonting som jag vet stämmer, men det är det jag har hört av. Så man går så här va. Vänta, jag tror man... Du ska ha dem längst ner. Jag tror man... Är det säkert? Ja, längst ner har jag för mig. Så? Ja, skitsamma. Så, akta Anton. Nu kommer jag gå här. Jag lobbar i dem lite lätt. Ja, kolla här. Är det ett kors eller? Ja, det är ett kryss. Ja, här är det skittydligt att det är ett kryss. Men grejen, det här är ingen så spökig grej. Det här är liksom... Det här har med magnetfält att göra. Alltså så här, vi snackar jordklotet och grejer. Om jag inte är helt fel ute. Det var länge sedan jag hörde någonting. Jag vet inte vad de gör i det här huset. Det är för att man ska... Leta, okej, det är ett kryss här på typ en kvadratmeter, vad fan vet jag. Och kanske händer lite fler grejer, jag vet inte. Men grejen är, det här med kryssgrejer, det här är ingen bullshit grej. Det är faktiskt det. Men sen, vad som... Här är ett kryss.
vad som kan ske på ett kryss och grejer, det är riktigt frågetecken. När jag bodde i ett hus för 10 år sedan, ja, då slaggade jag skitdåligt i flera år. Och så mätte min morsa om det var ett kryss jag sov på med såna här grejer som jag höll precis. Och så var det ett kryss precis där jag sov med huvudet. Så jag testade att vända. Så jag där hade huvudet, där hade jag fötterna. Så jag sov liksom tvärs över på sängen åt andra hållet. Och jag slaggade mycket, mycket bättre. Det är jäkligt sjukt. Nej, men vi sätter bara ut typ 5-6 stycken så kan man ser att alla ger samma resultat. Kan utslag på min lilla LaxTon-mätare här? Jag vill se... Jävlar, den kör ju. Den kör. Den gav ett utslag. Ja, den gav ett utslag. Kan du göra det en gång till, Kåningen? Kåningen! Ja. Ah. Ah. Alltså, där är min... Kåningen! Kan du ge mig mer utslag? Kan du komma hit? Ställ dig i dörren här bara. Kan du bara... Kan du göra en breakdance? Ja. Gå in genom dörren. Är du här någonstans, din lilla rackare? Ge mig utslag om du är här inne. Ja. Ja, det är dåligt. Dåligt med aktivitet. Men som vi såg där så såg vi lite aktivitet. Men det vet vi inte heller om. Ja, nu har Linus någonting på. Vad är det? Jag är på spökjakt. Ja, du är på spökjakt. Vad gör du? Alltså, ja, alltså, what the fuck. Okej, lyssna nu. Vi är i Sveriges mest hemsökta hus. Om det inte fått något. Nej, men alltså, på riktigt nu, boys. Hör nu, det låter. Händer det ingenting i det här huset i natt? Då åker vi till topp 1. Då blir jag förbannad, hör ni? Era stjärtar. Vi har suttit och åkt i nästan 8 timmar för det här. Nej, men då åker vi till topp 1. Ja, och våra ja, topp 1 i världen. Ja, då alltså händer inget under den här resan, då åker vi till topp 1. Då skiter vi med 330k likes. Ja, ja, men annars 30k likes och den kommentaren som får mest likes, nej, dit åker vi. Lyssna här nu. Jo. Hur många likes ska vi ha? Jag sa ju 30 000 och den 31 000 kommentarer. Ja, 31 000 kommentarer. Kommentarer, bror. Om det finns en konung i detta hus, visa utslag på min lilla mus. Fan. Det är det bara. Brrr. Ja. Du kanske inte gillar när jag rör på dina gamla böcker. Då tycker jag fan i mig att du får ta och göra något åt saken. Här, rör den här, gör så här. Rör den. Kan du röra den? Alltså, ibland när man provocerar fram saker. Till exempel hemma hos mig så var vi någon gång, du, jag, Kasper, Theo och någon. Och så satt vi och var så här, men kom igen, gör något ljud som du brukar göra, lalala. Och till slut så började det låta efter att vi typ frågade den att göra det. Och det är så här, kan vara ett gammalt hus, jag vet inte, men ofta så... Hallå, snäs du? Är du här? Jag har inte sluren på mig, den snäs sönder. Packa den, packa. Du har din lur på den fickan. Ja. Ja, ja, nej, ja. Nej, så det är därför vi kör lite så här grejer att vi försöker liksom bara kom då eller vadå? Och sen är det ju också alltså, när man blir så provocerande och lite arg så du typ utger någon slags energi och det är den energin som de måste liksom fan vet jag äta upp eller någonting för att kunna manifestera. Jag vet inte om det är rätt sätt för att få fram the ghost liksom, men det är... Typ, även Jocke sa det i sitt senaste avsnitt. Han trodde inte att det hade hänt så mycket ifall han inte var provocerande. Så vi tänker att händer inte så mycket här, då testar vi att vara lite extra provocerande ikväll. Då vänder vi upp och ner på det här jävla huset. Ja, då vänder vi upp och ner här. Då vänder vi upp och ner på korsen. Alltså eller? Då blir det, ni ser den där gungstolen där. Den kallas ju katapultstolen av Jocke himself. Så då tänker jag att då skickar vi någon till rymden. Ja, jag hittar fan ingenting. Det var inte det. Nej, så det är det man måste skrika lite på koningar så kanske de dyker fram och vinkar lite. Vi tänkte köra igång vår investigation lite senare ikväll. Vi vill bara dega lite nu. Så det vi tänker är att vi tar med oss någon sån här nu. Ställer den i hallen. Så lägger vi oss i sängen. Och alla lägger sig typ en varsin säng. Så är vi bara helt tysta. Så märker vi ifall det kanske hjälper. För vi har ju kallat han för allt möjligt. Och han blir bara arg. Ja, alltså off cam nu. Linus har sagt sjuka grejer. För att den där koningen där. Ska ploppa fram och göra scener med oss. Så man får ju bara hålla tummarna nu. Nu kommer vi upp din lilla kokolära. Okej, okay, jag tänker så här boys. Vi ställer den här. Här. Så om någon skulle komma upp på trappan och liksom. Okej. Okay. Till dig som är här i huset. Om du inte gillar våra närvaro. Gå bort från den här. Ja, men vad fan, jag kan få gå förbi. Jag ska ladda luren. Ja, vi. Intresse.
Starta den här bara. Så om, någon, om du vill att vi ska gå ut ur sängarna, då kommer du bara hit och så rör du den här, så här. Hör vi det där? Vi åker hem igen. Till Stockholm. Boys, jag kommer flytta den här grejen. Hit. Där. Så kommer någon upp för trappan och ser vi det. Den här vinden, Jocke gick upp här. Ja. Ja, Jocke gick upp här. Och så började han filma och så sa han att någonting slog hans kamera ur handen. Så jag tänker, vill ni följa med in och lämna den här? Om någon lyser med en ficklampa bara. Ja, jag har ingen ficklampa, jag har min mobil laddas. Ska vi, okej. Du, den där går bananas nu. Antingen ställer vi den på det där bordet eller uppe vid trappstegen. Vad tror du? Ställ den på bordet. Det här bordet känns typ konstigt. Okej, okay. Nu har vi ställt den här där. Om du bara är rädd för att visa dig, kan du bara dra igång den här? Kan du bara få den att låta en gång? En enda gång. Hur fan? Alltså en pungrotta hade kunnat göra det. Ja, men alltså, jag blir... Du förnedrar ju honom. Ja, men jag blir förbannad. Kan du bara bevisa det? Jag måste fråga, är det prästen du pratar om? Jag vet inte. Ja, vem är det vi snackar med? Är det prästen? Någon som har dött i det här huset. Jag skulle säga någon av prästerna. Men kvinnorna? Men jag skiter i vem som ingen. Ja, om det är en kvinna också. Vill du, är du rädd för att visa dig? Är det, känner du dig alltså nedtryckt av den här manliga prästen? Vad... Okej. Nej, men jag lovar, om jag hör den där pipan nu. Du lubbar in där. Då blir jag glad, så kommer jag lubba in där. Spara skiten i honom. Så kan vi... Så kan vi gå härifrån bara, sen. Då lämnar vi ditt hus i fred, om det är det du vill. Annars har vi fest där. Ja, eller hur? Ja, vi kommer att styra fest i det huset. Vill Summerburst du? V2. Du behöver bara vara i närheten så kommer den gå upp. Kan vi få se ett bevis på att du är här? Att du hör oss? Så att vi kan kommunicera med dig. Kan du visa ännu starkare? Upp till den röda och orangea där någonstans. Nu är du där bara. Då springer jag härifrån alltså. Då blir jag... Det är för att när han öppnar upp här, då är jag närmast liksom. Okej. Okay. Ja, det är... Om... Och det är verkligen någon där. Du inte visar... Den gick upp till rött. Nej. Den gick visst upp till rött. Jag svävar... Du såg det. Den gick kameran, upp till rött. På kameran. Ja. Vi pausar och kollar. Vill du prata med Linus? Vill du prata med Oscar? Vill du prata med Anton? Vill du prata med Samuel? Vill du prata med Kasper? Vill du prata med mig? Du vill inte prata med någon alltså. Och så säger Samuel det, för att han är med på dig. Han tänker inte svara dig. Vill du ha en snus? Men boys, jag tycker vi typ pausar kameran, dra på den vid 12. Resten i detta hus. Har du pillat på Antons mus? Okej, ni ska få se vårt lilla kylskåp här. Nu är vi i det som kallas röda huset. Det är på sidan om, så det är väl så här ramage. Här spakar det inte. Om ni kommer in och kollar, det här är vad vi har att leva på för kvällen. Vi har lite bars, lite barbells där nere också. Vi har lite crunchy fudge, skitgod. Vi har några shakes och vi har lite nocco. Så det är vad vi har att leva på för kvällen. Det här är liksom våran middag. Vänta, kom, vi kör lite crib tour. Vi har toa här, jättefint. Vi har dusch. Ja. Och det är här inne vi stashar våra grejer. Så här är fikarummet helt enkelt. Så fikarum. All right, klockan är 23:32, alltså 11:30. Vi tänker att, alltså min mobil har varit här nu typ 2 timmar säkert. Så jag kommer låta den ligga kvar här på laddning. Kasper, du lämnar in på laddning. Jag lämnar min lilla på laddning. Så, kom så rullar vi. Det är så sent, vi har aldrig lagt så mycket. Men grejen är att om typ en halvtimme, när det är spöktimmen, alltså då hoppas vi på att få något. Alltså kolla, klockan är 11:30 och det är såhär ljus. Ni lämnar er telefoner i bilen. Jag lämnade min där inne. Ja, det är bra. Kolla, här ligger Antons telefon. Antons, här är min telefon. Lägger den där. Och vart är din telefon, Bamme? Den ligger där inne. All right.
Nu låser vi där. Det är låst där, eller? Nej. Nej, han ska Linus. Ja, Linus, lås där nu. Nu rullar vi in alltså. Nu ändå har det en nocko med. Ni som bor här i Norrland, hur överlever ni de här myggen och getingarna? Okej. Okay. Stäng och lås den här dörren. Stäng vi den här. Skit i att låsa, för att vi måste spränga ut liksom. Det går inte att öppna. Då lägger jag nyckeln här. Okej. Så eftersom ganska mycket har hänt, eller folk säger att de är på nedervåningen, så hör de massa fotsteg och dörrar som stängs, alltså på andra nivå. Så då tänkte vi tar den här REM-podden, ska bara stänga av den. Vi tar den här, så tänker jag att vi ställer den, jag vet inte, här, mitt på golvet tänker jag. Rakt här, startar den. Så är det någonting som går förbi, då kommer den där låta. Vi lägger ut några sådana mätare bara, tänker jag. Så kommer vi upp sen. Om den låter och de här också är aktiverade, då har vi liksom dubbla bevis. Och med det sagt så går vi väl ner och bara sätter oss, tror jag. Dubbla ljud. Ja. Det här ska jag göra, va? Vi släcker. Kör då till Alf. Vi ska ta upp alla de här. Nu stänger vi den här söklådan. Vi måste ju kolla upp någon slags i ansiktet. Ja, men så där ska du inte lägga dem. Ja, exakt. De kommer knulla andra. Gör inte. Jag tänker istället att vi lägger ut dem lite överallt i rummet, så kan vi märka vilken del av liksom vart han är någonstans. Kan du ge tecken till denna fina ring? Vad gör vi här inne just nu? Nej, lyssna nu. Egentligen ska vi sitta tyst där och lyssna ifall vi hör någonting på övervåningen. Så, ja. Jag vet inte vad det här är för skit vi gjort på bordet. Nej, det är jag som har skapat någonting här faktiskt. Alltså, jag drar en triss så länge. Ja, dra en triss. Gambla lite. Alltså det är ju en synd att gambla. Så nu kör vi här. Vi har ingen grej, som använder ett äckligt jävla snuslock. Och så kör vi här. Det är nu du är med en koningvinst. Då skriker vi. Och åker härifrån. Fan, okej, vi börjar starkt på 30. Ta den här knoppen från nocco-burken istället. Ja, det kan du vara en knäcka. Jag går bara och lägger ut dem här. Lägger dem på det här. Man får koll så att man ser om det händer någonting. Ja, men alla får kolla åt vars, alltså, så att vi bara håller. Ställ dem upp så att det syns på cam, så att det inte går dit. Nej, men ska vi se här. Åh, en på 90 och en på 30. Vad är det för små? Åh, en på 90 igen. Då kanske vi kammar hem något här, den här jävla lotten. Vad kostar en lott? 30. Ja, jag vet inte, de här skammade ju den. Ja, vi skrapade ju 1001 trisslotter. Vi såg ju hur det gick. Ja. Det var inte bra. Finns en video på det faktiskt. Åh, 150. Jag kanske går plus idag, vem vet. Åh, en tv-ruta. Ja, där vill vi hamna. Åh, 100k. Jävla 100k igen här. Nej, 500. Okej, jag kan vinna 90 spänn eller 150 spänn. Ja, med de extra chans här. Åh, jag vinner stabila 30 kronor. Nej, det är inte. Jag vinner 30 kronor. Vad tycker ni om det då, att han gamla era koningar? Lotteri, är inte det en synd, din lilla rackare? Ner och slå han, strypa! Ja, stryp Kasper! Vi skulle vilja kontakta Per och Märta Hedlund. Finns ni i denna byggnad, så får ni jättegärna göra er till känna. Ni kan välja att gå någonstans i en av dessa rum. Vad var det? Vadå? Jag klart, ja. Som fan. Det knakade som fan. Men du har väl listat. Ja, men det är lurar. Jag har ju sån här lurar på. Ja, den här, vänta, jag ska sätta mig. I alla fall, vad har Linus att säga? Per Hedlund. Per och Märta Hedlund. Jag skulle vilja kontakta er. Har ni något telefonnummer eller e-mail? Nej. Skämt åsido. Okej. Skulle ni kunna visa er om ni är i huset? Finns det någon som skulle vilja ta kontakt med oss? Gå där uppe, gör ett ljud. Ska vi bara försöka så hålla händerna som där. Trampa lite. Vi sitter tysta i 5 minuter. Ja, vi sitter helt tysta. Eller 10 minuter. Nej, jag klarar inte av det. Nej, jag försöker. Vi kommer inte höra någonting. Vi sitter bara helt tysta. Nu är vi tysta i 10 minuter och kollar om vi hör någonting. All right? Så håller handen upp. Även du, barn. Det här måste synas på kameran. Jag måste sluta en cirkel här. Men nu testar vi bara. Jag fick rysningar när du sa det alltså. Jag blev rädd. Vänta, vi alla testar. Testa bara. Det här är som man ser på film. Och då händer det. Ja, men Slenderman kommer fram då. Jag vill att alla blundar en gång. Nej. Nej, men lyssna nu. Jo. Blunda och bara tänk på ingenting. Alltså absolut inget. Bara tänk på alltså mörker. Bara totalt svart. 3,
Men då får vi göra det för att vi måste göra det då. Med sitt ben eller någonting. Nej, jag kommer inte blunda. Jo, är du dum i huvudet eller? Alla gör det. Nej, det är fan det. Nej, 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 nu är det ju... Vi är här nu, bete er. Skulle inte alla kolla in en varsin grej? Ja, men vi gör det. Okej, vi gör det här i typ en minut. Nej, nej, jag var 15, 10 sekunder. 10 sekunder. Alltså jag blir rädd på om man blundar och det går någon så här. Ja, eller hur? Ja, det är dock sant. Fattar om du blundar och hör ett steg bakom dig. Alltså det där då börjar jag veva. Då jag springer. Man, nej, jag ska veva. Vi bara testa. Vi har testat mycket och inget har funkat. Det kanske inte. Okej. Okay, 20 sekunder. Vi har åkt nästan 8 timmar för det. Nu gör vi det. Tror ni vi kommer höra ljud om vi blundar och håller händerna? Men det kan vara för att då fokuserar du mer då. Blunda bara och tänk på ingenting. Vi kör typ 20-30 sekunder. Ja, som något händer jag kommer att veva. Det är bara öppna ögonen. Jag är... Ja, men det är bara öppna bara ögonen sen. Men okay. En liten stund 30 bara. Sekunder. Ja, men bara en liten stund. Okej, okay, allihopa. Sekunder. Nej, jag kan koncentrera mig och vara vaken. Va? Nej, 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 du förstör allting. Nej. Jo, det gör du. Bamme kommer inte göra det. Om vi kollar på filmen sen, ser man att det är skugga så här. Och så har vi inte sett nej, det. Alltså, nu kommer inte jag göra det. Nej, alltså. Nej, nej, vad nej. Är ni för muppar? Nu tycker jag... Vad är det? Ja, ah, vad händer? Är du inne i expeditionen? Vad är det för något? Berätta vad du hörde. Yes. Vad är det? Säg något då. Jag vet inte vad jag hörde. Var det något ljud? Så vi playback, jag kollar på det. Ja. Men han ska vi göra det nu? Ska vi playback? Ska jag avbryta och lyssna om vi hör något? Ja, vi gör det snabbt. Han var ju så kåsen. Hörde du någonting? Ja. Där är ingenifrån. Ja. Nej. Men jag ligger så. Vänta, berätta. Var, nej, men ärligt nu. Vad hör du? Jag vet inte. Gör det ljudet. Ja. Nej, nej, nej. Nej. För det hör du, det där ljudet. Jag hör det, jag hör det. Jag har bäst svart nu. Jag hörde mer. Nej, inte det heller. Inte det heller. Var det typ någon sån här? Ja, exakt. Fast mycket högre. Som att någon typ... Ja, exakt. Var det det? Ja. Ja, jag hörde inte. Nej, man, det måste inbeta. Någon av oss annan borde ha hört. Är det? Fast vi pratade med oss. Du har örat närmast där. Nej, jag var dåligt där. Nej, där går gränsen. Nej, jag mår inte dåligt där. Okej, vi struntar i den här 10 minuters tysta grejen. Vi var tysta i typ 5 minuter kanske. Vad vet jag? Alltså grejen är så här, det är ljust, alltså ute fortfarande nu, klockan är typ 12 tror jag. Och grejen är så här, ja vi är lite kaxiga för att det är ljust ute, det är mycket möjligt. Hade det varit helt kolsvart ute, då hade det varit en annan femma. Mm. Jag tror det hade varit lite... Vi är inte så kaxiga nu heller. Nej men alltså, nej, men alltså. Eftersom att det är lite ljust ute, så alltså, det är typ som en det trygghet. Är, det här är så mörkt det kan bli. Ja men alltså grejen, eftersom att det är alltså, ljust ute, så är det som en trygghet. Hade det varit alltså kolsvart i vinter, då tror jag det hade varit en annan femma. Plus att vi har inte hört i princip någonting. Ja, vi har inte hört någonting än. Nej. Så det är så här, hade vi hört ljud innan, plus att det hade mörkt ute, då hade jag varit skraj på riktigt. Jag funderar, idag säger man att man ska så här, isolera sig lite. Jag funderar på att gå och sätta mig där, helt själv bara. Och så ser vi. Ja, för det där så... Jag ska gå in nu i expeditionen, som Anton säger att han får ett ganska starkt obehag av. Så lägger vi ut de här två mätarna. Och du går in där själv eller? Jag sätter mig där själv. Och så ska vi bara... Så fortsätter vi att vi alla är tysta. Jag tycker du drar för den. Ja. Men det är samma sak som vi... När vi såg när Jocke och Jonna var här. Eller vart de nu har varit. Det är, så fort de är alltså ensam. Då händer det grejer. Och om de är två händer också ganska mycket grejer. Men när de är alltså 7-8 stycken. Eller vad de är i sitt team. Då händer det typ alltså nästan ingenting. Eller jo, ibland kan det fan hända grejer. Så jag tror vi måste splittra upp oss. Jag tror vi gör det. 2-2. Mår konung och mårt softerland och fåbens gud. Befnubba i fors, leden och fribens land. Omfring palats och bubba. Med mold, mare inna de lagar du obgav och gud. Och sanning och bygdens bufria. Bjärtan lubba. Bubba, kubba, klubba, konung. Det låter ju för fan som 6ix9ines låtar. Ja, gubba. Om det där var ditt lilla rum där du bikta och grejer. Förstod de ens vad du sa? Eller så sätter jag mig här. Men själv, sätt kameran där och dra för. Så det, sitter jag det här, på någon av dessa platser så sitter prästen. Ja, här brukade han sitta. Och biktade. Och biktade. Då kan jag, nej, om jag sitter själv. Då kan jag fråga ifall han kan bikta. Sätt kameran på den här bibeln. Så kör vi typ 2 min bar. Om du kan sätta upp den. All right, då sitter jag här helt själv. Jag skulle vilja tala med prästen. Jag skulle vilja bikta mig. Jag skulle vilja bekänna mina synder. Och jag har hört att det är här inne man gör det med dig. Så skulle du kunna komma och slå dig ner här med mig?
Skata. Kan du inte göra någonting då? Eller vill du bikta dig för mig kanske? Men det går inte ens att läsa vad det står i den här bibeln. Skulle jag kunna få bekänna mina synder hos dig, fader? Nej, det är värdelöst. Det händer ju ingenting. Det var det. Jag visste inte att hörlurarna var ikopplade. Så jag bara ser att det rör. Fy satan. Jag bara hörde att det rörde sig. Så tror jag, oh my god. Känn min puls. Oh, jävlar. Ja, det är jag skett ner med den. Vi ska testa en ny grej. Vi ska dra upp till vandrarhemmet. Och så kör vi att två går upp och tre sitter kvar i bilen. Och sen får vi men se. Men vi gör det vid ett. Vi gör det vid ett. Typ. Jag tycker vi delar upp oss. Några stannar här. Och några stannar. Nej. Några stannar här. Och några stannar och åker till vandrarhemmet. Ska du och jag gå under Kasper? I vandrarhemmet? Mm. Ja. Samuel, då stannar jag och du i det här huset. Och var ska Bamse då? Jag filmar i det rätta huset. Ja, vi är kvar här. Ja, vi drar till vandrarhemmet sen. Men ska vi testa att ta med REM-podden då? För den har inte gjort någonting här. Ja, de säger att vandrarhemmet ska vara värre, så kör det. Men boys, då kör vi det. Alltså det är ju ett äckligt jävla hus att vara i. Alltså det kan jag inte säga emot. Alltså det är vidrigt, men det känns inte som att något kommer hända för att det borde redan ha hänt någonting. Jävla mygg överallt. Ja, jag känner typ, alltså ska det bara vara mörkt för att det ska spara? Du, jag hörde faktiskt, de sa att på dag, vissa sa att det är lika mycket, det händer lika mycket grejer på dagarna som på nätterna, har vissa sagt om de här ställena. Ja, men... Så, och där bara jag tänker, ja men vad fan, alltså jag har varit här ändå... i sex timmar varit här. Jag fattar inte, har de tagit semester också eller vad, alltså seriöst. I corona nu. Nej, corona, de borde ju vara hemma alltså. Ja, jag tror inte på det här, men jag vill ju att något ska hända. Eller hur? Man vill att någonting. Ja, ett vill att, ljud, en smäll. En smäll, någonting. Man hör att någon knackar någonting. Någonting som hände typ positivt med här resan, det är att jag vann på Triss. Så jag ska plocka ut en ny Trisslott. Nu drar Kasper iväg och Limpan drar iväg till vandrarhemmet. GLHF, ni har kameran med oss. Eller är mer, gör er grej. Jagar dem. Skrik på dem. Alltså de klipper mig i rör. GLHF. Nu kör vi boys. Lycka till ni med. Jag ser bara så här, det är vi som har baseballtröja. Lycka till. GLOF. Kom ihåg, kör hårt nu. Ja, det ska fan mig göra. Skinner bara. GLOF. GLOF. Vi går in här igen då. Ja. Nu så du vill ju verkligen hitta någonting. Ja, nu. Hallå? Kan ni visa några tecken på att ni finns här inne? Nej. Ja, vi går längre in i huset. Alltså jag vill inte att ni ska tro att vi är såhär, ja, det är inget är läskigt, vi är fett kaxiga. Men det är bara att det är ljust ut och inget har hänt. Vi hade fett höga förhoppningar om att vi skitar i brallan. Okej, men vi kommer stänga, vänta. Står den jävla på kyrkogården eller? Nej, aha. Okej, men vi filmar när vi är framme och sen så går vi igenom lite skit. Vi tar med oss tre stycken K2-mätare och så REM-podden. Eftersom vi inte fick något utslag på pressgården ska vi testa det helt enkelt. De säger att det är en jätteaggressiv man som bor här som inte alls tycker om kvinnor och han gillar inte oordning. Och jag tänker vi rafsar ju runt som fan. Så jag kör att vi går in helt enkelt. Hallå, hallå. Nu är vi här igen. Här var det också hur varmt som helst. Ja, det är bastu här. Right, vi la aldrig nyckla på bordet i hotet. Lite nocco med oss också. Nu rör vi inte längre. Nej, okej. Okay. Det är bara du och jag här nu då, Kasper. Vi är helt själva i vandrarhemmet. Klockan är 11:20. Så den är nästan 12:30 och det ser ut som att den är 14:45 på eftermiddagen. Okej, vi startar upp mätarna. Jag tog upp luren. Ja, men jag vill bara säga att klockan är 00:17. Nu stoppar jag ner luren. Ja. Något som vi har märkt med de här, att har man telefonen för nära, då flippar den totalt ut. Okej, ska vi bara testa sedan.
Vi har hört att det är en väldigt arg man som bor här, stämmer det? För nu är det så att jag och min vän Kasper har flyttat in. Vi köpte huset igår. Så du måste tyvärr flytta ut nu, min vän. Kan du göra något ljud om du är där uppe? Om du vill att vi ska ut ur huset, gör lite utslag. Vill du att vi ska stanna? Gör någonting. Vill du att vi ska vara kvar här? Alltså fy fan, håret bara ställde sig. Kan du snälla röra vid... Vi har fått höra att mannen som ska sägas vara här gillar att knuffa folk i trappan. Så jag tänker att vi skulle kunna ställa den här på ett trappsteg. Så sitter vi kvar här eftersom K2-mätarna uppenbarligen verkar leva sitt egna liv här. Så om vi ställer den här i trappan och försöker få honom att komma ner, så kanske vi kan se någonting. Jag vill bara ställa här. Det är ett ganska obehagligt hus. Ställer mattan. Här någonstans på den. Skulle du kunna komma ner för trappan? Få mätaren att gå igång. Vi går tillbaka till köket. Du är jättevälkommen att göra oss sällskap om du vill. Vadå, så du blir arg över att vi flyttar in istället för dig? Du vill inte alls lämna? Men det är ju så här att när man dör så måste man ju flytta ut. Vet du om att du är död? Hör jag någonting i trappan nu, så jag vet inte vad jag gör. Då ringer vi Johan. Jag sa att jag skulle hämta upp Facebook. Alltså, om Grinchen glider ner, alltså... Jag kommer skaka galler efter det här. Okej, nu är klockan 00:18. Jag tog in mobilen här nu, by the way. Kasper Linus är iväg i vandrarhemmet. Vad tror vi? Jag tror att de kommer... Nu börjar jag hålla på. Det kan vara min lur som låg där. Jag har ingen aning. Alltså grejen är så här, jag har en känsla att Linus eller Kasper kommer ringa mig och bara och säga att det händer värsta grejen är det. De hör jag ljud. Tror de kommer... det är bara en känsla jag har. Jag vet inte. Sen så skulle jag vilja påpeka också att Linus känner ju oftast... Jävla myggor alltså. Känner ju ganska mycket kontakt med andar. Vanligtvis. Det där är så sjukt att säga, men han har varit med om fett mycket och berättat historier som har hänt i hans hus och andra hus han har bott i och grejer. Så han om någon är taggad på det. Linus tror 100% på det. Kasper tror inte ett skit och de två är tillsammans i ett hus Och vi tror 50-50. Ja, jag tycker det är 50-50-ish. Tills någonting riktigt bra är bevisat. Jag har ändå öppnat mig inför att grej ska hända. Det är inte så att jag inte tror på det, och inte så att jag ska tro på det heller. Så att jag vill att något det ska bevisas för mig att det finns någonting. Ja, så är det för mig i alla fall. Ja, men typ säger man så. Jag fattar. Upp mot den röda, visa mer tecken. Kan du göra något? Har du mobilen? Vad är mobilen? Nej, där borta. Har du mobilen? Vad är din mobil? Lägg mobilen på bordet så att vi kan. Nej, men på min. Om det är någon här, kan ni gå några steg på övervåningen? Okej. Schysst. Nu är jag förbannad. Vi är förbannade. Vi har åkt från Göteborg och Stockholm för att försöka... snackar 10 timmar. Ja, och det är inte bara så här att det är tid, utan det är pengar också. Så nu gör ni någonting, fattar ni det? Ja. Annars hämtar jag med ett baseballträ. Ja, fucking baseballträ. Okej. Nu är det avgörande. Finns det spöken? Finns det någon här som inte är oss tre? Jag kommer att sluta tro på era jävla skitfasoner om inte ni visar er nu. Jag har åkt så jävla långt för det här. Visa bara er.
Ja, okej. Okej. Ja, jag förstår. Hallå? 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 Jag tycker vi går ut, ja, laddar till kaféet. Vi behöver ladda lite batteri till kamerorna. Och sen kollar vi ifall det är någonting med Kasper Linus. Ja. Eller någonting. Ja. Fan, gör någonting. Slå en vägg. Smäll igen en dörr. Vi har hört att du gillar att smälla garderobsdörren. Var en man och gör det då. Nu ska vi alltså upp för trappan. Vi har två stycken K2-mätare. Märker man i varsin hand. Och just det, slår man dem lite lätt så här, då kan det bli att den reagerar ibland. Så det kan vara... Men jag tänker, jag leder med den här. Den här kan man typ inte hålla i, har vi märkt. Så du ser, den gör utslag. Så vi stänger av den en stund. Så går vi upp trappan då. Du får vara när... Akta så att du inte ramlar. Vi kommer upp nu. Är det här någonstans du är eller? Människor som gör oordning här. Det är den här som vittnen har beskrivit kan öppnas och stängas typ hela nätterna. Så vi ställer ner den här. Ställer den på golvet här. Ställ den på stolen. Ja. Som du ser nu står den på stolen. Kan jag väga en mätare här tänker jag. Nej men vi tar med mätaren. Ja men vi har den. Då är den igång. Ska vi stänga till här Peter? Ja. Vi gör det. Den här går inte riktigt, alltså den går inte att stänga hela vägen. Det gör vi kanske. Nej, det går inte. Är du här inne? Är det här inne du är? Kan du göra ett utslag på någon mätare? Okej, vi kommer lämna den här inne, så om du vill gå och sätta dig här så får du jättegärna göra det. Men så jag får ju typ lite, lite... konstiga vibes. Ja, lite konstiga vibes. Just det. Vänta, var det inte de där vi drog ut förut? Nej. Var det rätt? Här, det var jättebra. Är det här du brukar ligga och sova? Det är min och Kaspers nya säng. Det skulle bli jätteskönt att sova faktiskt. Sen här inne, där har vi kastat om lite möbler. Ja, men inget har ändrats. Nej, ingenting. Allting är kvar. Precis när vi lämnade, tror jag. Så de har den där. Så tar inte varje. Den flippar. Det var precis, du fick en snabb. Kan vara det. Den flippar fortfarande. Och där slutar. Om du är här, om du på riktigt är här, kan du komma och sätta dig bredvid mig? Kom här. Hoppas att du får Ernst. Ja. Vi vill ju se något bevis på att det faktiskt finns. Om du kan få mätaren där ute att låta, så lovar jag dig att vi drar härifrån nu. Vi åker direkt. Alltså folk säger typ att ah, men det är spökar bara i jättegamla hus och grejer. Alltså jag kan berätta en grej så här. Jag har aldrig berättat någon, alltså någon gång på YouTube eller alltså typ inte ens till många personer alls. Men där jag bodde för 10 år sedan tror jag, om det inte ännu mer. Mina föräldrar byggde ett nytt hus och vi bodde där, väldigt stort hus. Alltså jag skojar inte, där hände det grejer som fan. Vi går in och snackar om det. Vi gick in hit för det är så jäkla mycket mygg i huset och utomhus. Jag sitter bara och kliar sönder mina ben, men det är mygg här också, men skitsamma. Det jag tänkte berätta är, när jag bodde i det huset i alla fall, nybyggt hus, där hände det grejer som fan. Jag kan berätta lite grejer som hände. En gång var det att jag och min brorsa skulle gå och borsta tänderna. Det var ganska sent på kvällen. Pappa låg och sov och toalettdörren var låst. Och det var ingen där inne. Alla fönster var stängda och allt möjligt. Det var en grej. Och sen hade jag så här lådor under min säng som man kunde dra ut och där var det så här leksaker och grejer. Och jag sov på övervåningen och när min morsa så här satt upp och kollade på tv på kvällarna och jag låg och sov, jag var lite unge då liksom. Då hörde hon när någon drog ut lådorna under min säng och grejer så här. Och jag tror det var typ att några av de gångerna när hon gick upp och kollade vad jag höll på med, om jag leker och håller på där uppe mitt i natten, då var lådorna utdragna och grejer.
Och min morsa hade liksom så här satt godnatt och grejer till mig, och då var inte lådorna utdragna, då var de indragna. Och jag har inte dragit ut den här kassett. Så lite sån där grej hände, sen var det massa andra grejer också. Men det jag vill komma till är att vi hade som en korridor till en tvättstuga. Och där fick man en riktig så här obehagskänsla. Jag var väldigt liten då, så jag kände inte av sånt jättemycket. Men min mamma kände av alltså fett mycket sånt där. Kom ihåg, i just den här korridoren, och många andra som har varit över det huset, de kände också att det var fett obehagligt där. Så jag förstår vad ni menar med att det känns obehagligare att vara i vissa rum och så vidare. För det tror jag fan på. Nej, så det vill säga lite så här. Jag tror inte bara det handlar om att det är gamla hus som man kan känna sådana här känslor. Jag tror det kan vara nybygg mark, också. Liksom. Men, ja exakt, det kan handla om marken och grejer också, exakt. Alltså, vad fan vet jag? Jag vet inte. Och sen, jag säger det, jag vet inte om jag tror på sånt här. Jag har inte varit med om någon sjuk grej, att jag har hört något specifikt ljud eller någonting. Så jag vet inte, men vi tar reda på det i natt, om det finns någonting här. Det är ändå Sveriges mest hemsökta hus, nummer ett del av Sverige, fjärde i världen. Då tycker man väl att det borde hända någonting, känner jag. Och gör inte det, nej, jag vet inte, jag kommer ju fortfarande... Det kommer minska mitt... Ja, det kommer minska förtroendet, men jag säger fortfarande inte att det inte finns, om vi inte får reda på någonting. Ja, vi ska sitta här inne i typ 30 minuter, ladda lite kameror och grejer, för de börjar ta sig på batteri ganska rejält. Och sen typ slår vi en pling till Kasper och kollar hur det går för dem. Och sen går vi in här igen. Men vi måste ladda lite kameror som sagt, så be right back. Ja, men hur ser det till? Jag tänkte bra här för dig, kolla här. Var det ett gammalt dust för det kanske? Nej, så bara skita inomhus. Rakt och så öppnar man luckan här. Tänk dig när någon hade diarré. Det är jättejobbigt. Den där har valt. Jag tror vi fick med det på kant. Men jag ställde den skitstabilt förut. Och det har inte varit någon som har skakat sängen eller något. Det är inte en jättestabil grund. Men ändå. Ja, men vad fan är spökena? Alltså, fan. Okej, men... Jag ställde den här lampan så här. Ställde så att den verkligen alltså, känns stabil. Så. Den hamnar inte. Testa smäll i dörren. Okej. Ingenting får den där att tippa. What the fuck? Det där är ganska nice. Eller? Nice, bror. Visa vad du kan. Vält den här lampan igen. Kan du välta lampan? Kan du göra något ljud? Fan, vi har fest hemma hos dig. Tillåter du det? Bro, den där dörren har inte rört sig förut. Ey, jag vill lysa, jag svär. What the fuck? Ey, alltså vi stängde av räcken. Okej, vi stängde av räcken för att vi skulle gå ut och ringa de andra boysen. Vi rörde och vi har inte rört ett skit. Och sen när jag plockade upp min Nocco, Linus bara och bara räcka fort. Den här dörrjäveln stängde sig. Såg du det? Nej, alltså mitt hjärta. Holy fuck, mitt hjärta. Det där var fan vidrigt. Vi måste öppna den för brud. Nej, mina ben skakar. Ah, nej, det är nej, legit, mina ben skakar. Varför jag såg inte jag någonting? Jag såg typ så här att vill att om du inte gör någonting så kommer vi komma tillbaka med fler personer. Ah. Så bara ser den här åker igen. Holy fuck. Mannen. Ey, vi tar grejen och vi ringer grabbarna. Eller vi ringer de andra. Ja, ah, vi gör det. Ah, ta din jävla Nocco. Holy fuck. Skit i den. Ja, fuck. Holy fuck. Räcker du när vi gick ner för trappan? Nej, jag räcker inte. Jag räcker precis när du skrek räcka. Vi kom ner så här för trappan. Ingen av oss rörde dörren. Gick rakt in här. Och så, alltså den här dörren stänger inte sig själv. Du måste liksom... Nej, mina ben skakar sönder. Alltså, det där är fucking äckligt. Uff, ey, fuck. Okej, okay, Kasper ringer. Hallå? Hej, hallå? Tja. Hej, alltså vi... Hej. Va? Vi var tvungna att gå ut. Vad hände? Nej. Alltså vi fick video på dörrjäveln när den stängs. Nej. Alltså, mina ben skakar. Nej, alltså kolla, jag och Linus, vi satt där inne och så ställer vi inte frågor. Och ena händer, vi hade ingenting i närheten. Och ena K2-mätaren bara flyger upp till rött och bara spasmar sönder.
Och sen, när vi, sen precis innan vi ska dra så går vi in i köket igen. Och så sänker jag och Cameron och Linus bara, hej, bror, vänd dig om, räcka. Och så ser vi bara dörren bara stängs sakta men säkert. Vilken dörr? Precis i ingången. Precis när du går till visen man vill, den till vänster. Och den går inte att stänga för att vi filmade. Och bara, och ingen rör den och ingen av oss rörde den. Utan vi gick in och sen bara, för att Linus ställde en fråga, han bara, om inte du gör någonting snart så kommer vi komma in med flera. Och då dörren bara, ja, dörren mot den och vi har den mot den. Åh jävlar. Men var det inga sådana fjädrar på dörren? Nej. Alltså, har ni visat det för folket? Ja. Vi gick fram till dörren igen. Ja, vi gick fram till dörren och visade. Så vi går. Ja, vi går och möter. Okej, alltså jag och Linus fick ju den här jävla dörren alltså, som gick in på cam. Och ingen av oss rörde den. Och vi visade att den går inte att stänga igen. Och det var just när Linus, alltså Linus ställde två specifika frågor. När han, först ställde han... Alltså grejen var när vi, först så... Med K2-mätaren när den flippar. Ja, för kolla, vi stängde av räcken. Så sa vi det, okej, men vi går ut, eller vi går ner och så ringer vi boysen och kollar hur det går för dem. Och så går vi ner i köket så här. Och jag hämtade REM-podden och allt från förrådet. Och vi sa bara att det kändes så obehagligt typ. Så sa vi bara, ja men nice att den visar någonting. Och så säger jag bara jättespecifikt typ så här. Bara okej, men om du inte visar något mer nu så kommer vi hämta resten av grabbarna. Vill att vi blir flera i huset? Och då står jag med Cameron och Linus säger bara, bro, vänd dig om fort. Starta Cameron. Och det är då man ser den här dörren bara, och ingen av oss rörde den. Aj, det där var ganska äckligt alltså. Och jag tror inte på det här. Men det där var fan skarrigt. Alltså det var på riktigt skarrigt. Och det är tajmingen alltså. Ja, det är så här, det när var vi såhär, inte räcka heller. Nej, det var så här precis när vi inte räcka. Då går dörrjäveln igång. Alltså, det kan ju se ut som att vi har stagea skit. Men alltså mina ben, de fucking skakade. Nej jag vet, jag fick panik. Jag stod typ helt... Och alltså du vet, det bara sköt som en sån jävla... Alltså jag rös, alltså jag stannade till. Alltså ni vet om man bara sitter ibland så får man en sån här... Alltså en sån bara... Så vi är på väg till Kasper Linus när grejen är så här, de ringde och sa... Alltså... Jag vet inte om jag vågar tro på det. Alltså helt... Okej, de stängde av kameran. De vänder sig om och ser en dörr stängas. Och då sätter de på kameran när den börjar stänga. Alltså så här, jag vet inte. Så vi ska typ försöka exposa dem. Grejen är, vi alla har lovat hur många gånger som helst innan där på vägen hit och innan och flera månader. Vi ska inte stagea eller rigga ett skit. Allt ska vara 110% sanning i det här. Alltså inget fejkande, ingenting. Och vi får inte skämta med varandra och försöka skrämma varandra. Inget sånt. Vi är här för att kolla om det verkligen finns på riktigt. Så jag blir lite mad om de har gjort något skämt nu här. Men jag ska gå in min sändning och säga att ni har fejkat här. Så får vi se deras reaktion och vad de säger. Och sen vill jag se på deras footage som har på kameran. Om det är äkta. Om det är äkta. För det, ja, det låter inte så jävla nice. Men jag ska vara helt ärlig. Men vi går och kollar. Ärligt nu. Nej, alltså jag är lite... Jag tror ni typ har stageat här. Nej, alltså jag är... Nej, jag tror ni har stageat här. Ni stängde av kameran och sen efter det, då stängde ni sin dörr. Jag vet, nice. Okej, okay, men jag tror inte på den här skiten. Kolla myggen på. Okej, men kolla. Jag tror inte ett skit på den här skiten. Och inget har hänt. Men alltså... Alltså, på riktigt, det där var vidrigt. Vad var det exakt som... Nej, för jag och Linus satt oss först i köket. Mm. Och så drog vi igång allt, men den här jävla REM-podden, den gav inte ut någonting. Kan ni visa materialet? Ja, visa materialet på kameran. Det här är, jag står här borta i köket. Bro, den där dörren har inte rört sig förut. Ey, jag vill lysa det. Jag svär på allt. What the fuck? Ey, alltså vi stängde av räcken. Alltså ni satte på räcken i sista sekunden. Men alltså okej, okay. Ja. Nej, vi får testa timer där. För att jag tror, ska jag hinna springa in eller vadå? Nej, ja. Ja. Nu kommer ju folk tro att det var vi som stängde. Ja, det är fan sant. Nej, men vi filmade kolla här. Så alltså, när vi åkte i bilen och allting. Ja, det är, ja. Vad är det här? Det här är precis. Händer någonting i något annat rum då? Ja, vänta. Ja, nej, det var bara det där rummet som flippade ur. Ja, det här är hela räcken. Alltså, ingen som blev nedputtad från trappan eller någonting? Nej, inget sånt. Okay. Och grejen var, alltså här testade alltså, vi bara... Alltså kolla, vi visade också. Är ni hundra på att inte det är en fjärre i dörren? Ja, men det här, kolla här! Vi filmade efter. Kolla, ni förstår att om Linus hade gått in i den där dörren, men vi hade inte kunnat stå på de platserna nej, vi står. Kolla här. För att den där och Kasper står med ryggen emot. 100%. Kolla. Du ser att det går snabbt. Ja, men den kunde öppnas upp typ 180 grader dörren ju. Eller? Ja, det kunde. Då har man ändå 90 stod... grader på sig. Men vi har, ja, fast kolla, vi har ju på video. Man hinner inte det. Nej. Man hinner inte det. Nej. Jag tycker vi kan gå in och debunka det. Vi kan testa. Okej, boys. Jag har inte ska. Jag kan säga så här, jag tror på er. Vi lovade. Men grejen är så här, alla har svurit och lovat allt med att vi ska inte stage. Nej, alltså, mammas död, alltså det här, alltså jag tror inte på den här skiten, men alltså det här fick mig alltså fucking skaka i benen. Jag svär på allt på alla våran vänskap. Jag har inte medvetet
Sen om jag ska testa, vi ska prova nu att gå in i den, hinna gå in. Alltså, och ställa oss där vi står. Alltså kolla, kommer jag åt dörren, jag ska ju fortfarande in där, då märker jag väl för fan om den rör på sig. Men jag menar bara att om den kan ha lite rörelse så här. Men du ser tiden. Ju men det. Men den kommer ju stanna upp då, det är inte ingen. Vi ska testa den, vi ska testa den. Plockar vi fram det stora artilleriet här. Nej, alltså jag tror inte på det här någonstans, men det där var fan vidrigt. Alltså det var så jävla äckligt. Det var stod ni och räckade. Så här. Hur står det här? Ja, det är fan. Här står jag. Ja, det är helt omöjligt. Exakt här står jag och vi plockar varandra. Men Linus lämnar kvar sin hoppå. Och här står Linus. Ja, det är omöjligt. Det följer med mig. Alltså om jag kommer ner så här. Jag hade rampotsen skit. Så kommer jag ner. Säg att jag kommer åt den här. Kolla. Då men, ser ju jag för fan att den. Ja, ja, men jag menar så här. Vänta. Vi ska bara testa. Det finns inte en chans. Var dörren, var den öppen? Nej, den var stängd. Mm. Vänta här då. Okej. Kolla. Den går så här långsamt. Vänta, ja. Den går så här långsamt. Sen vänta. Vänta. Ja, då kan jag fan komma ut. Och sen börjar den röra sig. Nu kolla. Kör ni den takten. Ja, det är exakt så. Okej, det kan vara så, men det där var fan. Okej, så här. Det kan ha varit att. Ja, det kan vara det som hände, som vi gjorde nu. Nu drog vi en test med fingret liksom. Men alltså no joke. Alltså, ja, nej, jag tänker alltså, går jag in i den, alltså det blir mer för jag, ja, jag det blir mer kraft att han känner. Ja, men det kan ju varit bara vinden alltså. Vinden att väggarna du vet fick vind lackdörren är stängd. Vilken ja, vind? Men, ja okej då fan. Den farten. Kolla nu. Kolla nu, så går vi in här så här. Ja, bla bla bla. Ja, vad säger vi? Hey boys, dörren. Dörren. Mm. Och sen kolla. Det är fast sant. Det är exakt den här takten det var. Ja, det gör jag. Det är. Okej, ja, det är mycket möjligt. Men alltså grejen, jag och Linus, vi stakar inte ett skit, men det där var vidrigt. Ja. Och sen, ja, det kan vara sant det Bams du säger, ja, ja. Att Linus råkar komma åt den, men alltså just i stunden så var det så jävla äckligt. Ja, och jag kände inget när jag gick ner, för att jag var så här att det har inte hänt någonting. Vi går och tar den här mätaren och säger liksom att vi ska ringa er. Och då så vänder jag mig om och ser vart den rör sig, och jag var helt så chockad. Ja. Jag måste bara säga, okej. Vi sa också det att vi diskuterade lite så här att okej, vi har testat, alltså nu har vi ändå testat mycket, provocerat den, varit trevlig. Lite allt möjligt har vi provat ändå. Jag tänker så här, det enda vi inte har gjort är att gått in någon helt ensam med en kamera. I ett hus helt ensam. Ja, helt själv i ett hus, inte ett rum utan ett hus. Men, alltså någonting som är jävligt, alltså whack, det är att, alltså vi har ju, alltså no joke, alltså vi har försökt att få fram, alltså typ, alltså en knackning eller någon jävla dörrjävel. Alltså vad som helst i typ 8-9 timmar. Mm. Och det är typ så om man kollar på typ så här, ja, om vi tar Jocke och Jonas som ett exempel. Alltså det händer ju saker. Alltså det händer saker 24-7. Absolut att de har alltså ett medium med sig och grejer. Och det kanske har något med det. Jag vet ju inte. Och sen, jag vet inte hur fan man ska egentligen framkalla. De kanske gör någon seans, någon ritual innan de kör igång. Vi har ingen aning. Det är regndans liksom. Ja, för det här är ju, vi är ju inte hemma på det här. Det här är ju något. Nej, alltså vi är amatörer. Ja, jätte amatörer. Men det känns bara så här, det känns bara lite så här, okej, vi har hållit på nu typ 8-9 timmar. Och det enda vi har är att den här jävla dörrjäveln typ stängs. Ja, men vi har inte så bra men jävla. Men det är inget bra, nej exakt, det är inget konkret bevis. Jag vill ha något betong. Det är så här, som ni såg, alltså det är så här. Jag vill typ komma tillbaka nu och se hela prästgården tänd liksom. Eller så här, någon lampa. Eller nej, men då är det också så här att vi kommer dit. Ja, jo, men alltså, jag. Jag vill ha något så här verkligen. Jag sitter vid bordet och en stol bara. Ja. Men ska vi köra så här då, Lina? Så jag går in till. Du går in själv i huset här. I vandrarhemmet själv. Och vi väntar i bilen utanför. Ja, typ alltså, några minuter bara. Tio minuter. Ja, jag lämnar min telefon. Jag lämnar så länge du pallar. Ja, min telefon. Fan, det här är inte nice. Nu sitter jag här igen. Den här gången är jag helt ensam. Jag tänker att jag ställer den på samma ställe som förut. Även alltså, man är inte rädd. Men jag blir så här små. Det är obehagligt för att alltså, när man sitter själv. Det blir en helt annan aura alltså. Jag tänker jag lägger mätaren här. Jag vet inte om ni kommer se det, ser så bra. Du verkar gilla den här mätaren förut. Skulle du kunna komma och använda den igen? Kan du bara få den att blinka, visa att du är här. Nu är jag ensam här. Du kan göra vad du vill. Det är ingen annan här förutom du och jag. Så kan du knacka i någon dörr.
Knacka i någon vägg. Knacka i något tak. Gör någonting då. Jag tänker att vi kan gå in typ här och kolla det. Är det här inne du är? Nu är det kolsvart här inne. Nu ser jag knappt någonting. Kan du få den här mätaren att lysa? Sitter du här i soffan kanske? Spelar lite tv-spel? Nej, antagligen inte. Alltså, jag vet inte, jag har knappt nog alla kårar eller alltså någonting. Motbevisa mig då, få någonting att hända. Smäll igen den där dörren. Här. Kom och smäll igen dörren. Gör någonting då. Det är helt dödstyst. Här. Kan du gå i trappan? Gör ett ljud då. Du är riktigt fegis du. Kan du bara få den här mätaren att lysa så ska jag gå härifrån. Alltså det händer inte ett skit. Så vi går ut härifrån. Ja, det svider så in i helvete. Jag vet inte vad det är. Hej. Det är från ingenstans. Är det Linus nu? Nej, alltså jag måste. Åh, oh, vi nog på där svårt fan i pappret. Oh my god, what the fuck? Från ingenstans började svida som fan. Det kanske så jag vet inte, jag fick nog flipp i ögonen. Började fixa jättemycket tår, men jag torkade undan det med någon papper. Jag vet inte vad. Kanske var en ögonfrans eller så var det Lapär här som petade mig i ögat. Jag vet inte. Men nu ska vi i alla fall gå in. Det är bara jag och Bamster. Så vi ska gå in. Jag har med mig det här för Kasper tvingade mig. Så jag vet inte, vi kanske kan gå och knacka lite grejer och se om de tycker det är kul. Hej på dig! Han har alltid varit öppen. Nej, hej. Den är helt... Hey. Var den där öppen? Boys. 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 Toadörren är öppen. Där nere. Det var den. Var den? Eller? Har någon varit på den? Nej, vi öppnade den en gång, sen stängde vi den. Sen har inte vi... Har vi räck på när vi går ut från huset då? Kan man se det kanske? Vi ska vi kolla det nu eller ska vi kolla det sen? Det där var ovanligt, ja. För toaren var öppen. Ja, den är helt vid. Alltså jag är tvek på den, men jag, lyssna nu, när ni går in, stäng dörren. För det kommer ju massa mygg och sen gör det bara det. Den där är ju helt vid. Det känns liksom, vad har de gjort där? Alltså just nu, om man bara kommer in i rummet, alltså det känns ju som att folk sitter och typ kollar på. Känns, eller är det bara... Jag är lite lugnare alltså. Jag är jättelugn. Och de här mätarna har inte gett något utslag. Vad säger du? Övervåning eller undervåning? Vi går ett varv här. Ja, vi börjar. Vi testar med att vi ställer ut brandpodden också. Att ställ den där inne på bordet liksom. Ja, ska vi köra på den här då? På bilen. Ja, hej! Nu är jag tillbaka igen här. Ska vi se om vi kan prata lite. Det känns som att ni har inte velat visa er så mycket idag. Det är jättetråkigt. Vi har suttit och åkt från halva Sverige för att höra eller se någonting. Och vi har inte fått se någonting. Händer mer hemma hos mig liksom. Och jag tror inte att det är någon som har dött där. Här är det någon som har dött, sägs det. Om du är här så du mördar ditt eget barn. Hur känns det? Mycket. Spike. Vi ska ta det varmen. Vi hör ju om den här går igång. Jag tycker vi börjar med... Jag tyckte att när du snackade så typ knakade det här borta. Men gjorde det? Du kollar på väggen så typ ser ut som att den spricker. På att alltså kolla tapeten här liksom. Det är så här... Jag vill inte förstöra någonting. Hej! Vilket rum är det här? Rosa rummet. Är det sant att det ligger ett litet barn begravet här? Lägg i mätarna. Kan du ge något tecken på någonting? Det här är det enda. Alltså alla klockor har stannat på någon tid runt alltså 6. Har det finns en klocka här ute också? Nej, det är bara lång. Okej, tycker du ska upp här? Kan jag göra lite så här. Hallå. Det här rummet tycker jag typ är lite obehagligt faktiskt. Jag vet inte, det här känns typ som alltså man bara pressade in folk här typ. Alla ligger och slaggar här typ. Jag tänker att det är här vi
övernattar. Eller där vi sover, om vi kommer sova någonting. Åh, jag fick så jätte... svag. Det fick den. Ja, den lite så här... som man typ blev kort på andan. Vi går upp eller? Mm. Ja, trapporna är ju inte nice. Mätarna ligger fan kvar. Det är alltså här tror jag, som jag tror att det var någon tjej som låg så här. Och det var jävligt sköna sängar. Sätt dig, helt ärligt, sätt dig bara. De har fan sköna faktiskt. Men tänk dig själv, om du tar från mitt perspektiv så här. Tänk dig att du ligger och sover och kollar ditåt. Så vaknar du mitt i natten och ser tre skuggor och det låter som de snyftar. Då hade jag första bästa hoppat ut alltså. Och in i blåa rummet då. Och som de sa förut, alltså lakenet har ju inte, alltså det har inte knugglats för 5 öre. Och det bäddade vi ganska snyggt förut. Dock så, just det, jag skrev ner det. Man ska testa ta typ en bild med telefonen här inne, så ska det tydligen bli jätteofokus. Men jag tror att det är om man tar med blixt. Så, oj. Jag stänger av lampan. Jag testar nästa gång. Så, ta med. Hur galant fokus som helst. Så här lite så här. Ser du något konstigt? Nej. Det ser skitbra ut. Alltså, än så länge, inget av det som de säger liksom ska hända har hänt oss. Här gick ju dock mätaren. Det var ju typ det första jag märkte. Jag testade när jag satt här uppe själv. Så la jag mätaren och den flippade. Och jag fick det på video på min telefon. Men det kan också vara min telefon. Men bäddar du inte den sängen? Jag vet inte. Alltså helt, jag minns inte. Det är läskigt när den här dörren stängs alltså. Ja, jag vet. Det är lite läskigt att vara inlåst. Små, små ord av kärlek. Vad står det? Talta. Talta varje dag. Hemmer gör till himmel. Livet till behag. Är det någonting som du läste varje kväll innan du skulle gå och lägga dig eller? Inga ljud. Det är vi. Ja, det där var. Men den här sängen är lite skrynklad då. Men det var här jag, kolla, här satt jag så. Så la jag mätan. Jag la mätan på den sängen. Och det var då den typ. Jag tror inte jag bäddade. Det är så här, det är som vi sa i bilen, det är så här, såna här saker, det gör ju att det känns ju obehagligt med alla så gamla kristallkronor, gamla stolarna. Vilket gör att det blir typ lite obehagligt när man sitter här eller när det blir, jag kan tänka mig att det är skitäckligt när det är kolsvart här. De där har inte flyttat på sig. Nej, de har inte rört sig. 100%. Ja, nej, de har inte det. 100%. 100%. Ta en bild och bara så jämför vi bara. Det kan vara någon, alltså så en liten grej bara. Ta en bild och så kan vi visa dem. Ska vi ta upp? Här är den här bilden. Mm-hmm. Ja, det var din mobil innan. Mm, det var min. Så kan vi gå in här. Här är nya bilden vi tog. Så jag är alla till höger. Tre till höger. Swipa bara så kan vi se. Och sen tillbaka. Ja, det är fan, det är exakt identiskt. Visst är det? Ja. Ja, det. Det här är dock ganska gud. Alltså jag fattar inte, det här handlar om präster eller? Man tappar balansen alltså. Ja, visst gör man? Men det är för att den lutar så mycket. Exakt, det måste ju vara att huset lutar. Kan du få den här mätaren att göra så här? Oh. Du rör dig då, i och för sig. Ja, men. Det var de där som började blinka. Kan du bara få det där att hända, snälla? Där också. Klockan är på 6. Okej, okay, det är någonting alltså. Ja, jag vet inte varför. Ja, det här är inte explosion, det här är kammaren. Det står här. Det är ett mottagningsrum av tjänstgörande präster och det var det viktigaste rummet. Och det har inte varit tidigare tillgängligt för. Vi sa också, alltså ni kollar på typ den här väggen. Kolla så här. Jättestora kors. Kolla typ det här. Alltså jag vet inte vilken film det är, men jag tror att det är The Conjuring 2 eller Conjuring 3 om den finns. Då är det ju så att i huset så här, alla kors vänds upp och ner. Det är därför, alltså jag tycker det är skitäckligt här inne. Men det är för att när de dekorerar på det här sättet, det blir ju så här obehagligt. Det blir jätteobehagligt. Jag vet inte, jag tycker inte att det här känns tryggare på något sätt. Jag vet inte vad du känner, men jag tycker... Den klockan är också på 6. Eller sa vi det innan? Ja, det var den jag menade. Ja. Den är på 6. Den i det rummet var på 6. Den där uppe är på 6. Men det kan också vara så att de har bara stannat klockorna liksom. Man vet inte. Ja, jag vet inte vad jag ska säga.
Det enda är när man är här inne, alltså, du blir typ, jag vet inte, man går in som i någon grej, man blir alldeles yr. Lite så här illa till mods typ. Men det är typ det enda jag känner. Var ni på övningen också? Ja. Alltså det är bara så här obehagskänsla i vissa rum, men inget mer. Men det kan man ju fan få överallt. Alltså. Exakt, ja ja. Och det är som jag sa, det är mycket jag har ju till av alla de här gamla tavlorna och allt det där. Det blir obehagligt. Men alltså, förutom det, alltså, det finns ju, vi har inga konkreta, nice, solid bevis. Det finns inte. Nej. Vi har testat jävligt mycket olika kombinationer nu. Gå in ensam, gå in två och två. Alla tillsammans. Testa att hålla hand och... Linus var ensam in i ett rum och skrek och vi har satt ut mätare. Vi har suttit helt knäpptysta i en kvart. På övervåningen och på undervåningen. Alltså det är så mycket olika kombinationer. Och jag vet ju att Jocke och Jonna, de har ju så här som en jävla stereo. Med hörlurar så kan de höra typ såhär röster och ord och grejer. Men jag tänker så här, om det är Sveriges mest hemsökta hus, då borde vi hitta någonting. Då borde man inte behöva vara med sig en sån där grej för att man ska. Och den här REM-packen, höra den, har inte, alltså, den har inte gått igång en enda gång. Nej. För oss. Och för dem så, alltså, är det den, flippar ja, den flippar sönder, det är som ett jävla maratonlopp. Men vi har inte fått ett skit. Alltså bara att den hade typ gått igång hade varit nice. Oh. Om det är topp 4 i världen så borde någonting hända. Alltså jag vill att någonting ska hända för jag vill att vi ska ha någonting nice på kameran. Men inget har hänt. Det enda vi kan utgå ifrån, alltså vi alla här amatörer. Det enda vi kan utgå ifrån det är vad vi har sett på YouTube. Men när man själv glider in här då händer det ett skit. Har man lagt ner pengar, tid och åkt bil i svett, 8 timmar, svett, tårar. Ja, då vill man gärna få någonting utav alltså, det. Vi åkte hit varje 7 timmar och vi har varit här typ 9 timmar och jagat i 9 timmar. Okej, alla boys är samlade nu. Nu är vi tillbaka till, vad heter det? Prästgården. Fan vad det är. Otaggad på att det inte hänt ett jack shit. Men det är så mycket mygg. Ja, det är så mycket mygg. Okej, nu är klockan 02:10 och vi tänker att helt ärligt nu, vi har varit vakna så jäkla länge. Alltså vi är trötta. Så vi gick upp 08. Vi gick upp vid 08 i morse och jag sov typ 5 timmar natt. Så vi tänker att vi ska gå in nu allihopa, ta en varsin säng och försöka sova. Helt ärligt, försöka sova och kolla vad som händer. Så får du med in. Hur rum tar vi då? Ska vi ta blå eller det där? Jag hoppas att de ska fan sätta sig här och grina. Vilket rum tar vi? Klockan då, som jag sa nu precis där ute. Kvart över två på natten. Jag är fett trött. Jasper, jag tänder förklart. Jasper, du och jag, vi tar gråtkärringarnas sovrum. Och det är tydligen här då? De ska... Nej, jag hoppas att... De ska fan sätta sig här och grina. Så jag kan ge dem en örfil. Jag tror jag kommer nog helt ärligt sova ganska gott här. Okej, jag vet nu vad det här är för vinkel. Men de andra tre, de sover någon annanstans. Så vi slager i gråtkärringarna för dem. Ja, godnatt boys. Ja, GM boys. Godnatt. Nu ska jag se om gråtkärringarna grinar idag. Nå. Gråterna. Ja, vet du vad, jag har lust att sitta. Det kanske var mig hos honom. Sitta här. För så mår jag just nu. Jag har myggbett på hela kroppen. Och nu ska vi gå och lägga oss. Jag ska ta honom. Det är så jäkla varmt här. Okej. God natt. Vi hörs om några timmar. Så ska vi titta på. Det gör vi. God natt, god natt. Syns vi morgondagen. Vi får väl, alltså, vi kommer ju sätta på kameran om någonting händer under kvällen. Vet du vad, vi säger god natt. Och händer ingenting nu, någon mer. Vi har kamerorna redo. Händer ingenting någon mer nu. Då syns vi imorgon bitti. Men vi startar kamsen och ska hända något jävligt sjukt. Det kommer hända något fucking sjukt i den slaget. Det är vart såhär typ att folk vaknar upp med så här strypmärken. Eller okej, okay, att någon har klöst så här på halsen. Tänk så vaknar upp med sånt. Eller ett så här fotsteg på nedervåningen. Det hade varit nice. Jag vill ha sånt, för det händer ju noll. Om du som kollar på videon bor i ett hus som det spökar i och du tycker att det gör det och det händer så skumma grejer i, eller om du vet någonting som är värre än där, snälla hör av dig till mig. Jag finns på Instagram på sampv2, det är bara skicka iväg ett DM. Jag försöker läsa det. Annars mail, vad fan, skriv kommentarsfältet under när vi skriv vad fan som helst. Så kan vi då dit och göra en jakt. Nej, tack och godnatt.
God morgon allihopa. Jag är fett snorig. Det är GG. Dats, hur mår du? Bajskorv. Bamme. Jag är så jävla förkyld. Alltså jag är ja. Alltså det, alltså jag är inte frisk. Jag kommer inte vara frisk efter den resan. Jag känner det. Jag är cocklinad. Klockan är 8:06. Och vi överlevde natten och det hände inte ett jack shit i det här huset under natten. Inte under kvällen, ingenting. Har vi något att säga om natten? Hur var natten? Jag vaknat och somnat och flera gånger. Jag har sovit skit. Ja, nej. Jag är nog rekord i att vakna och somna alltså. Man sover ju inte jätteskönt här. Nu kommer koningen här. What's poppin? Tjena. Har du sovit något? Ja, men man skit och så. Alltså det var ju sköna sängar, men man är ju skit. Alltså man är typ sovit och vaknat, men man har inte hört någonting. Alltså man är ju, alltså man har inte hört. Ja. Vad då? Bara besviken, vad fan ska jag säga man? Det är så här, jag har också vaknat så här på nätterna och bara hoppas på att någonting ska låta, men det här fan har det tystare med hemma hos mig. Alltså ja, det är faktiskt jävligt tråkigt, men jag tänker så här, Linus. Vi har en sista grej att kolla på. Den här har ändrats så vi... Jag har kollat på den här så många gånger. Jag kan säga att jag kan memorera folk. Den har inte rört sig. Det har inte gjort det, okej. Alltså ska vi helt ärligt så är jag ändå förvånad över hur länge vi stannar ändå. Vi har varit här i typ, alltså någon gång typ 20 timmar känns det som att bara jag att du inte fått det. Det känns som att jag har varit här en vecka, mannen. Ja. Jag vill bara ifrån, jag vill hem. Kan någon bara knuffa mig i trappan nu när jag går ner då? Stryp mig! Stryp mig! Kom igen, hallå! Stryp mig! Vi skrämde bort alla spöken, två koningar. Vandrarhemmet, alltså helt ärligt, vi har inte varit jättemycket i vandrarhemmet. Men folk säger att det här huset ska vara värre. Ja. När jag frågade damen som jobbade där ute i affären så här, för hon kom och skulle fixa lite här. Så sa jag bara, ja, men vilket hus är värst? Hon gick från att prata till att vara helt knäpptyst och bara... Och började peka på det här huset. Jag bara, okej. Vi har övernattat här i prästgården. Klockan är, som ni ser, 8:40, 8:39 om jag ska vara exakt. Så vi avled en hel natt här. Jag tycker vi gjorde mycket för att försöka få till något ljud. Alltså, när vi inte filmade och allting, jag är klippt som fan under videon förmodligen också. Men vi har gått runt och provocerat och försökt få till ljud och allt möjligt och... skrikit, ropat på andarna, vad man nu ska säga. Och det är så jäkla mycket... Ja, det är getingar och allt möjligt här. Så det är mycket skit som händer. Ja, jag vet inte. Det kanske bara vi som inte var med om någonting. Om ni skulle vilja bo här, alltså boka natt och bo här, så kommer jag lämna länk i beskrivningen. Så kika in på det om ni skulle vilja testa om det händer er någonting. Och ni som har bott här eller kommer bo här i framtiden, ni får jättegärna höra av er till mig och fråga eller skriva om det har hänt er någonting och vad som hände i så fall. Fort som fan, det var överallt! V2 Ghost Hunter, vi säger... Tack och adjö för den här gången. Det har ändå varit en upplevelse vårt här. Även fast vi inte fick någonting. Det var... jag vet inte så mycket mer att säga. Men glöm inte att lämna en like på den här videon. Prenumerera på kanalen om du är ny. Och skriv jättegärna i kommentarsfältet ställen vi ska dra till. Så gör vi det. V2 signing out. Kapsar hittar ni. Down below beskrivningen också. V2 merch. Dubbel upp. Har ni någonting att säga? Ja. Nej. Ta hand om er.